Hej på er, Christian Wendisen här, Sverige Live Göteborg. TV Vision Sverige har ju en väldig kärlek just till Israel och det har ju sin historia ifrån Bibeln. Och det kommer handla om det i början här när vi ska få en färsk live-intervju via en länk. Men det tar några minuter, cirka kvart över så kommer ambassadören Ilan Bendov att intervjuas av mig här och han är ambassadör i Sverige för Israel. Och då kommer jag ställa frågor och han kommer att få ge svar och sin upplevelse av klimatet, samarbetet, hur det är att vara här i Sverige och det skarpa läget som är just nu i världen. Framförallt konflikten mellan Hamas och Israel. Och alldeles strax så ska jag läsa ett bibelord i början här. Jag vill bara säga till dig som har Facebook att dela gärna det här programmet. Går in här på länken och så skickar jag vidare. Tittar jag här, det här har vi bra grupp. Den delar jag. Och så fungerar det på så vis att många fler kan vara med interaktivt och dela tacksägelse, bönämne, ge kommentarer. Det är väldigt bra om du också är med och delar just det här. Jag kommer också att ha gäster här lite senare, cirka 7:40. Mikael och Lena Wigart. Och Mikael han är uppvuxen i Mölndal, Göteborg och Lena i Värnamo. Och det de ska berätta det blir både roligt och fantastiskt. Det blir många bönesvar, dråpliga situationer och hur man kan uppleva sån förändring och sån glädje i Gud. Och tro också när allt annat verkar rasa fullständigt. I slutet av programmet blir det ett fräscht vittnesbörd där Gino Planetta kommer. Och det Gino kommer att berätta kommer att uppmuntra dig som har tappat tron på det mesta. Hur Gud kan upprätta en person på ett fantastiskt sätt. Så nu vill jag dela det här bibelordet med dig innan du ska få lyssna till lite musik. För att du ska komma in i också vad Nya Testamentet säger om Israel. Och det här känns väldigt angeläget. Och i Romarbrevet 11 så står det följande. Och följ gärna med i din bibel också, vers 13. Och så står det så här, och till er hedningar säger jag. Alltså de som inte var judar kallas ju för hedningar. Så vi är ju troende frälsta. Hedningar när vi tror på Jesus, men vi är ändå hedningar. Som hedningarnas apostel sätter jag mitt ämbete högt i hopp om att väcka mina landsmäns avund och frälsa några av dem. Och han som skriver det här, Paulus, han var ju jude. Ty om deras förkastelse betyder världens försoning, vad ska då inte deras upptagande betyda om inte liv från de döda? Om förstlingsbrödet är heligt är degen helig och om roten är helig är grenarna heliga. Här talar han i bilden av att ett Guds träd, olivträdet, är som en bild på Guds folk Israel. Och om roten är helig är grenarna heliga, men om nu några av grenarna har brutits bort och du som är ett vilt olivträd har blivit inympad bland dem och fått del av det äkta olivträdets feta rot, då ska du inte förhäva dig över grenarna. Men om du förhäver dig ska du veta att det inte är du som bär roten, utan roten som bär dig. Nu invänder du kanske att grenarna bröts bort för att du skulle ympas in. Du har rätt, för sin otros skull bröts det bort. Men du står kvar genom tron. Var inte högmodig, utan lev i fruktan, alltså Guds fruktan. Om Gud inte skonade de naturliga grenarna ska han inte heller skona dig. Se här. Guds godhet och stränghet, hans stränghet mot dem som föll och hans godhet mot dig om du blir kvar i hans godhet, annars blir du också borthuggen. Men även det andra kommer att bli inympade om de inte blir kvar i sin otro. Gud har ju makt att ympa in dem igen, ty om du har blivit borthuggen från det vilda olivträd som du av naturen tillhörde, och mot naturen har inympats på ett äkta olivträd. Hur mycket lättare kommer då inte dessa naturliga grenar att ympas in på sitt eget olivträd? Vi är ju inympade av nåd i Guds olivträd. Och då de som var med från början, de
kan också uppleva samma nåd genom samma tro på Jesus Kristus, så blir man inympad eller kommer tillbaka i det som man var från början. Det är ju roten som bär oss. Kristus är det som bär oss och vi är i honom. Och så står det sen i vers 25. Jag vill att ni ska känna till denna hemlighet för att ni inte ska ha för höga tankar om er själva. Förstockelse har kommit över en del av Israel och så ska det förbli till dess att hedningarna i följt antal har kommit in. Och det är så hela Israel ska bli frälst. Som det står skrivet, från Sion ska frälsaren komma och skaffa bort all ogudaktighet från Jakob. Och detta ska vara mitt förbön med dem när jag tar bort deras synder. I fråga om evangelium är det fiender för er skull, men i fråga om utkårelsen är det älskade för fädernas skull. Till sina gåvor och sin kallelse kan Gud inte ångra. Det är väl fantastiskt att vi får vara med av nåd, men Guds plan för Israel, den står fast. Och den planen är frälsning och förlåtelse för alla synder. Så var med du också och välsigna Israel. Be att Israel ska komma in i det som Gud har tänkt i hans plan. Det är väldigt lätt att lyssna på media och lyssna på människor som tycker och tänker och se det som är för ögonen. Men Gud, han har en god plan och vi ska vara med och be. Både för hedningar som ska komma i fullt mått in i frälsningen, in i Kristus, men också för Israel. Och så gör vi det som är Guds vilja. Så inleder jag här. Och nu så ska du få lyssna till lite musik. Hej på er, Christian Wennesten här igen, Sverige Live. Nu ska vi se om det fungerar med videolänk. Om vi kan få in. Very welcome, Mr. Ambassador. Hello, good evening. Good to be here with you. Though only through a computer. I hope you hear me and see me well. It's so good to see. It's a pleasure to have you here and a great privilege for us in this channel. Sweden Vision. Also, we have some questions and I don't know if you have them already in front of you, like you are prepared. Yes. Is that okay? Yeah, that's very good. Thank you very much. Excuse me, your name, how do you pronounce it? Ilan. Yes. Ben Dov. Exactly as it is written. It's very nice. Ilan Ben Dov. My name is Christian Wendersten. In Swedish is Christian Wendersten. It's like to turn a stone. To get all the obstacles away. I guess your name also has a meaning. My first name, Ilan. Ilan means young tree in Hebrew. That's wonderful. I was just speaking about the olive tree before her, the symbol of Israel and the people of God. Indeed. So it's so great. Yes. Wonderful name. So, Mr. Ambassador, I will start to ask you. You are coming to the end of your term as an ambassador for Israel to Sweden. What is your impression of Sweden's relationship to Israel during this time? Yes, well, I would say that there is a place for improvement. Yes. And there is indeed a beginning of a long process of improvement. We know that we still have some differences, and we had differences in the past, but I believe that there is a process of improvement, but still the way is long. We need much more dialogue between the governments, dialogue between people to people. It's, as I said, it's not a secret that we have our differences. Yes. Especially since the Swedish government has unilaterally recognized the Palestinian state a few years ago. That is still a great obstacle. But yes. As I said, there is a need for a dialogue.
Yes, we really need a dialogue and more understanding and knowledge and all that. And you were together with our Prime Minister Stefan Löfven in Jerusalem. Was that 2 years ago or? A year and a half ago, yes. Oh. How was that to be there together with him? Could you see him understand the history and all this tragedy that happened? Yeah. I know that that Prime Minister Löfven is a friend of Israel. Yes. And he is a sincere person, and he arrived to Jerusalem for the conference in Yad Vashem, a conference for the remembrance of the Holocaust, and he indeed visited the Yad Vashem, and I know from talking to him, and I know very much that he is a friend of Israel, and it was a very excellent visit of his to Israel. Yeah, that was very good. I read about it, so that is so good. So, and now to the situation. Now it's a truce, and we have this ceasefire. So, yes. What do you think about this? Because some people says it's a victory for them, it's a victory for you. What is your opinion? Well, first of all, if there is violence, it's no victory for no one. But let us bear in mind what happened here. Yes. And I'll try to put it in very very briefly. Gaza is being ruled by a terrorist organization, a radical Islamist violent terrorist organization, which is called Hamas. Hamas has as its major goal the destruction of Israel. They are motivated by a very, very Islamist religious jihad, which is calling to the destruction of the Jewish state, because they believe that the Middle East should be dominated only and solely by Muslims, and there is no place for a Jewish state. This is the basic, the given fact. Part of this is, of course, their attempts every few years to attack Israel, and this is what we have seen right now. Yeah. These are the basic facts. If you'd like me to elaborate, I can do this if you want. Yes, I also wonder, you know, do you consider the reporting from the Swedish media, which are usually very biased, in a negative way against Israel, being more or less fair than usual? Well, here again, I see a beginning of an improvement, but it is still very much biased against yes. Israel, unfortunately. And also here there is a place for improvement. Yeah. I would like to remind us all that Israel is a small state, is a small country. Sorry, a small country that in many ways is compared to a small island in the Middle East, island of democracy, of freedom. Surrounded by an ocean of dictatorships, of non-democratic countries, and of terrorist organization, in plural, terrorist organizations such as Hamas and Hezbollah and ISIS and many others. In this respect, I believe that both in the political level, but also in the media, there is still lack of understanding to our very unique situation as a small democracy, the only democratic state
in the Middle East, surrounded by many terrorist organizations who have one thing in common, and this is to destroy the Jewish state. So, Mr. Ambassador, what do you suggest that we can do to give the right information to understand the situation in a better way? Well, I would say, first of all, to learn the facts and to learn history and to observe the fact that Israel is among all countries in the Middle East, Israel is the only democracy, and it is the only country in the Middle East that is sharing with you, Swedes, the same values. Yes. And the values of freedom, values of democracy, values of human rights. And I believe that that it is only a natural thing that Sweden will be closer to Israel, and certainly we expect a much larger understanding of the unique situation in Israel, because we are the only ones in the Middle East that are sharing with you the basic values of freedom and democracy. Yes, and I understand that. And we also have some questions about this situation. You know, people can are so very angry. They read the media and it's very biased. And especially about when civilian dies and the young kids and so on. Is there anything you can comment about that to avoid? To kill the civilians? Can you do it in another way? Of course I can comment on it. Look, we are confronting here Hamas, which is a terrorist organization. Now, Hamas is doing a double war crime. Hamas is not only attacking Israeli civilians, it does not attack the Israeli military. It attacks, it has launched, it has fired more than 4,000 missiles against Israeli civilians. Mm. I repeat, civilians in Israel. But Hamas is not only doing this. Hamas is using its own civilian population, the Palestinians who are living in the Gaza Strip, as human shields. And what does that mean? Hamas is shooting at Israel, it's 4,000 missiles and rockets, it's firing at Israel from within the civilian population in Gaza, which means that they are using Palestinians as human shields. Now, this is a double war crime. They attack civilians and they use their own civilians as human shields. And the only ones who should be blamed of attack of hitting civilians is Hamas, which is a terrorist organization responsible for hitting civilians in both sides, both in Israel and in the Palestinian side. Thank you. I think that's really important to lift up this, to get people to understand. And also, what is the real goal? How to? I know it's about to find this underground tunnels with the infra system, and that Hamas has in Gaza. Did your country succeed in this? Yes, very much. You actually asked me what is the goal. Yes. And the goal is very simple. We have on one side Gaza, which is ruled by a terrorist organization. They attacked Israel brutally. And as a terrorist organization, our only goal is only one. And this is to protect our citizens. We were attacked by a terrorist organization, and the Israeli government has not only the responsibility and not only the commitment, but the duty, the right to defend ourselves, to defend the Israelis from Hamas attacking dozens of cities and towns in Israel. It's our responsibility.
any country, any other country in the world would have done the same against a terrorist organization which attacks its own civilian population. So our goal was very, very limited. The goal is to protect Israelis from the attack from Hamas firing more than 4,000 missiles and rockets towards Israel. Mr. Ambassador, this is very clear, and I'm very happy for this. And I also want to ask you, because you know we are a Christian channel, and we really bless Israel, and we believe in God's plan for Israel. And also now, I think this evening, there is thousands of people who are praying just for you and for Israel and the situation to be righteous. And we are praying for peace in Jerusalem. And so I also wonder, if I can ask this personal question, are you a believer in God? Look, first of all, I would like to thank you all, each and every one of you, first of all, for the friendship to Israel, to us Israelis, and for praying for us. It's important, and we appreciate it very much. We cherish this very much, and we thank you for being friends of Israel. And of course, any one of us. Look, I'm a father of three children, and we live in Israel as believers, because otherwise we wouldn't have been in Israel. The name Israel comes from the Bible. The name of Jerusalem, Yerushalayim, we read in the Bible. And if you take the Bible and go through the land of Israel, you feel as if the names are the same names. The name of Shiloh, or the name of any other place in Israel, you can find them in the Bible. And we are there because we believe in the Bible, and because these are the roots. Again, I'm a Zionist, and the word Zionism comes from the word Zion, Jerusalem. This is what we are, and this is why our roots are in the land of Israel and not in any other place. That is so great. I read from Romans 11 about the root, and that we are in this tree by grace, and that we need to respect the land of the people of God, Israel. So it's so great. And as a little kid, my favorite story, there was all these stories, David and Goliath and Joseph the dreamer, and so on. It's so wonderful to have this history together. But I also have this scripture that says, for the gifts and the calling of God are irrevocable. So that is in my heart, that God will fulfill his plan for your people, for Israel, for the world, and for everyone to find this salvation in him. So thank you so very much. And if you have something you want to say here in the end, please speak it out. Yes, of course. First of all, once again, to thank you personally, and to thank all of your all the audience, the viewers, for joining us, and just encourage them, when it will be possible again after Corona, to come to Israel, because Israel combines two interesting things. On one hand, it's history, and it's the Bible. And as I said, you can walk through the streets of or through the mountains of Israel and the valleys and read the Bible and see where you are. Yeah. And on the other hand, it's also a very modern society, modern economy, modern country, where you have the most advanced technology, science,
a very flourishing economy, very modern economy, a vibrant society. The renewal of Zion is the state of Israel. So I invite you all to come and visit Israel and enjoy it. Oh, thank you very much. Really looking forward to visit your country. And also, I hope you will have the very best time the last months you will have here in Sweden in your stay. And we will also pray for your successor that will come here and for your people. So I say shalom, God bless you and everything. Thank you, Mr. Ambassador, the young tree, Ilan. Thank you, and I bless you with the word shalom from Jerusalem. Thank you. Bye-bye. Bye. Fantastiskt att få ha Israels ambassadör Ilan Bendov ibland oss. Och det här var ju på engelska och som du förstår så kunde jag inte översätta. Och det var lite svårt för mig också att höra allting och sådär. Men hoppas att du kan se det här i efterhand och få hjälp med översättningen om det var lite svårt för dig. Men framförallt så önskar jag att be för den här situationen. Det är så lätt att man pratar en massa saker och lyssnar in saker som inte är sanna. Men den helige ande bor i oss. Han är sanningens ande. Han vägleder oss. Och det här rättfärdigar inte något våld på något sätt. Det är inte det jag talar om. Men att man förstår att man kan vara med genom sina förböner. Och se till att profetierna uppfylls. Guds plan blir fullkomnad. Och så kan vi vara med i den också. Vi har ju fått våran frälsning i Kristus Jesus. Och det är fantastiskt. Och så får vi vara med och tro också när det gäller Guds plan och frälsningsplan för Israel. Men det är genom tron och det är genom Guds nåd och det är genom Jesus Kristus som de kallar för Messias. Det är fantastiskt. Nu får du smälta det här lite grann och så ska du få lyssna till en sång. Hej på er, Christian Wennersten här tillbaka. Sverige live från Göteborg och nu framför mig har jag den stora glädjen att ha Mikael Wigart. Välkommen Mikael. Ja, tack så mycket. Du är uppväxt inte så långt härifrån i Mölndal. Ja, precis. Mölndal, ja. Och bott i en hel del i Göteborg också. Mm. Känner du dig som en Mölndalsbo eller göteborgare? Eller tycker du att det är samma? Ja, jag tycker att det är samma sak. Alltså. Mm. Och jag menar, när du rör dig i Göteborg och mellan gränsen till Mölndal så vet du inte var gränsen går om inte du bor här. Mm. Du har ju växt ihop. Du följde ju den här intervjun med Israels ambassadör Ilan Bendov och du har märkt att du innan här direkt relaterade när ni var i Israel på semester. Ja. Vad hände då? Ja, alltså vi var ju i Israel 2014 och lyckades vara där när kriget bröt ut 2014. Första, så ni visste inte det när ni, nej, vi hade ingen när ni beställde aning. Biljetten? Nej, vi hade ingen aning om det. Nej, men vi var där en vecka och reste runt och Israel är ett fantastiskt land och det finns så mycket att se. Andra veckan, då det var olika saker som hände där nere som kanske tar tid att förklara, men då bröt kriget ut helt plötsligt. Vi hade varit i Jerusalem, kom tillbaka till Tel Aviv där vi bodde, satt och drack lite kaffe ute på en sån här veranda, såg på en del människor som hade en hund, kom jag ihåg, drack vårt kaffe där och rätt vad det var så började människorna springa. Då. Men sprang de typ hur som helst i panik eller sprang de in i husen? Ja, så de sprang och försvann. Och ni visste inte varför de sprang? Nej, alltså du vet en dum svensk. Vi vet inte vad krig är för någonting. Och det var ju, alltså det gick ut larm, ett flyglarm gick ju. Och ni uppfattade inte att det var ett flyglarm? Nej, vi uppfattade inte det. Utan vad trodde ni att det var då? Vi trodde att de gick till kurragömma. Jag skäms att säga det. Du tänkte att det var någon slags träning? Övning? Ja, nej, jag trodde det var någon slags lek alltså. Mm. Så trodde jag. Jag satt där tillsammans med Lena, min fru. Och så alla sprang? Alla sprang. In förmodligen ett skyddsrum och ni sitter kvar och dricker kaffe? Ja, vi dricker kaffe där. Var det inga andra svenskar som satt kvar också undrade? Nej, men det kom en kille som pratade engelska. Mm. Och jag såg på hans ögon att han var rädd. Han sa, is it a shelter here? Ah. Is it a shelter here? Så han letade efter skydd. Jag drack ju kaffe så jag sa att...
fråga i receptionen. jag visste ju inte. Nej, vad pinsamt. Ja, och sen började det smälla, då förstod vi. Ja. Och då förstod du att det inte var nyårsafton eller någonting? Nej, just det. Utan vi förstod, vi kopplade ihop men det. Men hann ni bli rädda då? Nej, men vi hann nog inte bli det då. Mm. Men sen så var det ju hela den veckan som vi hade kvar där. Mm. Då var det flyglarm dagligen, flera gånger om dagen. Mm. Vid ett tillfälle så bestämde vi oss för att nej, men vi kan inte sitta här på vårt rum liksom, utan vi åker in till Jerusalem igen. Mm. Och den där morgonen då gick larmet två gånger och explosionen var väldigt nära vårt hotellrum kan jag säga. Så vi bestämde oss för att vi stannar kvar. Mm. Vi ska nog inte utmana ödet. Det kom ju, nu har det kommit tusentals missiler eller robotar. Ja. Och det här är ju ett väldigt skarpt läge. Mm. Men Israel har ju också världens bästa system för att skjuta ner de här missilerna som kommer in. Och det var det redan på den tiden, 6-7 år sedan. Ja, det var det. Det var... Men jag förstår ju att ni hann väl bli rädda till slut. Jo, men det blev man ju till sist. Och man, det där hängde med när man kom hem sen också. Efter mycket om och men. Jag kommer ihåg, jag stod vid en busshållplats och så kom det en buss och bromsade in hastigt så här. Mm. Och det var, det lät precis som när sirenen skulle börja gå liksom. Ja. Så man, det där satt kvar ett tag. Mm. Men ja visst, men vi hade ju förmånen, vi kunde åka hem liksom. Mm. Precis, och ni behövde inte leva kvar i kriget. Men kunde du ändå förstå situationen mer och har du blivit mer så att säga, förstående för Israels situation? Mm, absolut. Ja. Det är jag. Och under tiden när vi var där, för vi hörde av oss till folk via Facebook och så vidare. Mm. Och när de hörde vad vi berättade så sa de, det här är inte vad de säger på nyheterna här hemma. Nej. Och folk reagerar på det. Ja, för det är det här som så här, alla insatta då säger. Mm. Att man får en förvrängd bild i svensk media. Mm. Väldigt kraftigt. Mm. Och det är också det här som ambassadören har vågat säga till. Mm. Och också vågat säga till svenska regeringen att ni gjorde fel som erkände Palestina som en stat. Ja, just det. Och att Israel är, det är en unik situation. Det finns en demokrati där som vi har mycket gemensamt med. Ja, absolut. Men sen är det viktigt att vi också ber för Palestina. Eller? Ja, ja, absolut. Och vi ber för hela arabvärlden. Och vi ber för frid i Jerusalem. Ja, men absolut. Ja. Och jag sa det flera gånger om den här perioden vi pratar om nu. Då, att man tyckte så synd om folket där inne i Palestina. Ja. För att det var verkligen så att de hade ingen skydd. Alltså. Nej. Och blev utnyttjade, skulle jag säga. Ja, de blev ju utnyttjade som... Så sköldar och det är ju ett fruktansvärt brott att inte skydda sina barn. Nej, och sen anklaga Israel för att på det sättet som man gör. Men det är ju en metod. Mm. Men det blir ju grymheter som vi kan inte rättfärdiga dem, vem det är den som gör dem. Nej, självklart. Men att det är, nu är det ju vapenvila. Mm, vad skönt. Och det är en väldigt... ostabil läge. Mm. Men vi uppmanar verkligen människor att vara med i förbön för Israel. Absolut. Vara med i förbön för människorna. Absolut. Och be att Guds hand ska vara där. Men vi ska gå tillbaka, Mikael, långt tillbaka i tiden när du var en liten pojk och sprang omkring här i Mölndal och körde trimmad moped. Och... För 100 år sedan. Ja, det är rätt många år sedan. Ja, det är några år sedan. Ja, visst. Och du hade ju... Hur såg man på Gud i ditt hem? Fanns det någon tro? Mm. Någon tanke? Ja, det var ju så i mitt hem att man skojar inte om Gud. Man skojar inte? Nej, man hädar inte Gud. Då blev vi tillsagda. Mm. Men vi levde inte för Gud. Vi kunde absolut inte kalla oss för kristna. Och ni läste inte Bibeln och gick inte i kyrkan? Nej, det gjorde vi inte. Men kunde ni... som typ läsa aftonbön ändå, eller fanns det någonting sånt? Nej, det fanns söndagsskola inget. Då? Nej, det fanns inget sånt. Men hur blev du en troende? För alla fattar ju att du är en troende nu. Hur gick det till och hur gammal var du? Jag var alltså 21 år när jag blev en kristen, tog beslutet. Men fram tills dess så hade jag ju
ändå trott på Gud. Mm. I varje kväll så hade jag själv bett kvällsbönen. Och jag bad fram tills jag var cirka 10 år, tror jag, bad jag Gud som haver barnen kär. Sen så när jag var i 10-årsåldern så upplevde jag att jag måste lära mig att be på ett mer vuxet sätt. Och då lärde mig Fader vår. Mm. Och den har följt mig. Mm. Men jag ska inte säga att jag har levt som en kristen, absolut inte. Nej. Utan ibland så var jag så, efter att varit ute och haft roligt och så vidare, så var jag så påverkad. Så jag klarade nästan inte av att be den där bönen. Nej. Jag ska också säga att lite kul så där. Jag hade ju mina egna planer och så där, och jag upplevde att Gud var emot mig när jag skulle genomföra mina planer. Så jag slutade faktiskt att be ske din vilja. Jag hoppade över den delen då. Men jag kände att jag skulle be. Ja, det är väldigt speciellt, för att själva grundsynden i människan är att hon vill gå sin egen väg. Hon vill inte har med Guds vilja att göra, eller Guds rike, hans ära. Så det var väldigt speciellt att du trodde att du skulle komma undan Guds vilja för att du inte bad den bönen. Ja, nej, men jag var ganska irriterad faktiskt. Men ändå kommer det en person i din väg som inte bara tror på Gud, utan som har upplevt Herren Jesus Kristus. Ja, det är så. Och det var väldigt otippat, förstår jag. Vad hände då? Nej, men vi var ett gäng som levde på mer eller mindre på gatan här i Göteborg. Tenno heter han som var med i det gänget. Han åkte över jul och nyår till Finland. Eftersom han också är finsk medborgare. Fira jul där, kom tillbaka och har mött Jesus. Det här gick ryktesvägen om han. Att nu det har slått runt. Han har blivit religiös. Stackaren. Så ni pratade illa om det egentligen? Ja, och vi ville inte ha med honom att göra längre. Liksom. Och han ville inte, fast ni inte hade träffat honom, så hade ni bestämt att ni ville inte ha med honom att göra. Mm. Lite så. Nej, men det har ju slagits runt nu då. Han har ju blivit koko och blivit religiös. Vad spännande när han dyker upp plötsligt då. Ja, det var faktiskt jag som åkte hem till honom. Aha. Det här är en för att läxa upp honom, eller var du lite nyfiken? Nej, men det var en barndomskamrat och jag tyckte om honom. Mm. Så jag åkte hem till honom en dag. Jag hade inget bättre för mig. Och jag såg direkt när jag såg honom att det här är en ny Tenno. Var det bra eller dåligt? Är väldigt bra. Ögonen lyste. De brukar säga att ögonen är själens spegel. Mm. Och faktum är, när han satt bredvid mig i bilen när vi var ute och körde, så kände jag mig smutsig. Mm. Det är en märklig känsla. Alltså. Och det var inte för att han fördömde dig eller pratade om att du var en syndare, utan du bara upplevde hans helighet och renhet och ljus av den. Så... Ja, han var tändå alltså, fortfarande. Vad härligt. Mm. Men struntade du det sen, eller vad gjorde du av det här? Han var nog med. Han träffade gänget. Jag körde hemman. Och hela tiden lyste han som en sol. Liksom. Men var han glad, eller var han bara glad, strålande? Glad och strålande. Ja. Så det syntes i ögonen? Och harmonisk. Ja. Var det något som han hade ändrat i sin livsstil också? Eller körde han liksom samma... race, samma språk? Nej, han gjorde ju inte det. Nej. Utan han hade bytt livsstil. Så kan vi nog säga. Men jag körde hemma och det här gjorde sånt intryck på mig. Och själv var jag ju, hade jag rört till det rejält för mig. Så jag var uppträngd i törn, skulle man kunna säga. Och i 3 dagar funderade jag på det Tenno hade sagt. Det han stod för. Det han utstrålade. Det här med Gud och Jesus liksom. Och när jag var 17 år, då hade jag ju bara plötsligt fått för mig att jag skulle läsa Bibeln, och läste den från perm till perm. Jag visste inte var jag skulle börja, så jag tänkte jag börja från början. Och efteråt förstår jag att jag var väldigt sökt av Gud. Mm. Och det har jag nog varit jämt, tror jag. Men då funderar jag på Gud och Jesus liksom, och det här som han stod för. Och efter 3 dagar, jag tror att det var 3 dagar, så kände jag bara, nej, men jag vill pröva. Och liksom, vad har jag förlorat? Liksom, jag har rört till det så fruktansvärt för mig. Det var en väldigt tråkig situation. Så du kände på grund av det, de konsekvenserna som har blivit av ditt liv i synd och värld, så tänkte du att jag har allt att vinna och inget att förlora. Ja. Men hur gör man då för att pröva om Gud är på riktigt och det fungerar, det här med Jesus och frälsningen? Hur gör man då? Ja,
Jag tror det finns 1000 olika vägar okay. till ett människohjärta. Gud har 1000 olika vägar. Men för mig var det så att Tendo kom hem. Och han var ju människofiskare nu. Och när han kom hem och när han började prata om sin upplevelse och det här, så sa jag att du behöver inte berätta något mer, utan jag vill ha det här du har. Fantastiskt. Ja. Du var som en mogen frukt, eller du var som en fisk som hoppade in i nätet, upp i båten. Ja, flygfisk. Ja. Nej, men jag tror på den där tesen att vi har någon slags förberedande lärjungaskap innan vi kommer dit här, till den dagen då vi avgör oss. Jag tror Gud förbereder oss. Han är så suverän. Så jag var mogen helt enkelt. Ja. Men hur gjorde du då? Du bara var mogen? Bara hände allting, eller var det någonting du gjorde själv? Eller bara... Nej, men han visste ju inte riktigt hur han heller skulle göra. Så han ringde ju ner till Smyrnakyrkan här i Göteborg. Ja. Och det var ju mitt i veckan liksom, så att det var ju liksom... ja, det var inget fint möte så där, utan det var min kontorstol. Vi åkte dit ner och böjde knä min kontorstol och så bad jag till Jesus rakt ut och bad om förlåtelse uppriktigt för att jag har varit en sån typ som jag har varit, och om han kunde förlåta mig. Och så tänkte jag så här att om du är för mig, för jag trodde inte det, utan jag trodde att Jesus, han var för fina och religiösa människor, men inte en sån som mig. Vi kom ju direkt från gatan när vi blev kristna. Men om du är intresserad av mig så får du 2 veckor på dig. Och jag och min tur, jag ska sluta med det och det och det och det och det. Och inte svär och alltihopa. Så du gjorde en uppgörelse med Gud? Ja, lite så. Jag prövade honom. Ja. Och samma kväll var jag helt övertygad. Att vadå? Jag hade fått frid i mitt inre. Så han mötte med dig? Han mötte mig totalt. Jag hade inte Men du var ju varken fin eller religiös. Nej. Men om inte jag hade mött den personen, Jesus Kristus, så hade jag inte suttit här med dig idag. Nej. Det kan jag säga uppriktigt. Mm. Jag mötte inte, du måste, du får och du ska inte. Utan jag mötte en person helt enkelt. Men det här var ju 84. Ja. Vad blir det, 36-37 år sedan? Ja, tänk, alltså vad tiden går. Ja. Och nu, det har hänt mycket sedan dess. Mm. Men det vi har gemensamt är att vi blev ju frälsta ungefär samma vecka, fast vi kände ju inte varandra då. Ja, det är... Ja, det är lite speciellt. Ja, men visst är det. Ja. Och jag skulle önska bara att du berättade vad som hände konkret. För du säger att du upplevde som en slags lärjungaskap. Gud kallar dig och du tar de här stegen. Mm. Och sen så bara bestämmer du dig. För att nu lämnar jag allt och följer Jesus. Mm. Så lärjungarna, innan de följde Jesus, så kände de ju säkert till Jesus. Och fler av dem följde Johannes döparen innan. Så det var ju i ett lärjungaskap innan. Mm. Ja, just det. Men vad, om du skulle säga, om du bara fick ta ut det absolut viktigaste och bästa som hände med dig när Jesus kom in och du visste att du hade fått syndernas förlåtelse. Vad var det mest största? Mm. Det kan tyckas vara en väldigt, väldigt enkel sak. Men jag gick till affären, kommit hem, hade fått förbön vid en kontorstol. De sa, du är frälst och Gud accepterar dig och älskar dig. Och då kom jag ihåg när det kom ut 2 tanter från affären på den här trappan när de stod där. Så det var helt nytt för mig att jag kände att jag är lika mycket värd som dem. Oj. Det kan tyckas vara väldigt konstigt, men det var väldigt personligt för mig. Jag bara visste att jag visste att inför Gud är det så. Så du förstod liksom i den här nya identiteten i Kristus när man blir Guds barn att alla är lika värda. Mm. Vad stort. Du ska faktiskt få dela och berätta mer helt ensam här. Mm. Och få tala in i människors hjärta. Ja. Men innan det så ska du få lyssna till en sång. Ja, jag tänkte jag skulle dela med dig några tankar som jag har haft inför att jag fick den här förmånen att tala till dig. Och jag tänker på livet, för livet är ju en ständig förändringsprocess skulle man kunna säga. Och det är allt från personliga ting till ekonomi, eller att man kan förlora någon. Livet förändras hela tiden och det gäller bara att hänga med.
Ett bevis för det här är ju om jag skulle ha sagt för 2 år sedan att om 1 år så kommer alla jordens kungar att bära mask. Vem hade trott på mig då? Men vi lever i en värld som skakar, skulle jag säga. Och det är väl de här trånga passagerna i livet. Det är då som vår tro prövas. Och det kan leda till att vi litar ännu mer på Gud. Och det kan leda till att jag är ilska. Att jag bara känner ilska emot allt som händer mig. Men en sak är att Gud överger oss aldrig. Han lämnar oss aldrig. Och den Gud som jag tror på har jag upptäckt att han vet mer än vad vi kanske tror ibland hur det är att förlora ett barn. Han vet mer än vad vi tror hur det är, känns att bli förrådd av en nära vän. Han vet mer än vad vi tror hur det känns att bli förkastad av ett helt folk. Den Gud som vi tror på. Jag skulle vilja läsa ifrån Matteus, det 7:e kapitlet. Det är Jesus som undervisar om det här. Och han säger så här att den som hör dessa mina ord och handlar efter dem, han är som en klok man som byggde sitt hus på berggrund. Regnet öste ner, floden kom, vindarna blåste och kastade sig mot huset. Men det rasade inte eftersom det var byggt på berggrund. Och den som hör dessa mina ord men inte handlar efter dem, han är som en dåre som byggde sitt hus på sand. Regnet öste ner, floden kom, vindarna kastade sig mot det och huset rasar och fallet blir stort, säger Jesus. Ingen skulle nog säga emot mig om jag säger att om du ska bygga ett hus så är grunden så viktig. Det spelar ingen roll hur vackert du bygger huset om du vet att du har byggt på en ostabil grund. Hur fint den ser ut så kommer det att rasa en dag. Och vi förstår det Jesus säger här till oss. Han talar ju inte om att bygga hus när han undervisar människorna och han undervisar oss. Utan det Jesus talar om det är vi är behov i våra liv, i vårt livsbygge av en övernaturlig grund. Och Jesus han uppenbarar för oss också hur man ska göra för att lyckas med det. Han ger oss liksom nyckeln. Och han säger längre fram i Matteus evangelium 22 kapitlet så säger han så här. Och egentligen som ett svar på de som ställde honom på prov. Fariser och teologer. De sa, vad är det viktigaste budet? Och då svarar han, du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av allt ditt förstånd. Och så finns det ett till, och det är du ska älska Herren din Gud. Älska din nästa så som du älskar dig själv. På detta hänger hela lagen, på dessa två bud. Så Jesus han ger oss nyckeln här till att få en stabil grund i våra liv. Han säger, sök först Gud. Älska honom. Och då kommer grunden i ditt liv bli så stabil. Det kommer bli som urberget i ditt liv. Oavsett vad som kommer. Vad som kastar sig mot dig. Av stormar och floder och så vidare. Vi vänder ju ofta bak och fram på det här. Och jag får påminna mig själv ofta om det. Men ofta så tänker vi ju att vi prövar allt vi kan först. Vi prövar vår egen styrka först. Vi prövar på att förlita oss på andra människor först. Och när ingenting lyckas, då kommer vi dit fram till den punkten då vi säger, ja, nu har jag prövat allt. Så nu finns det inget annat kvar än att lita på Gud. Vi vänder så ofta bak och fram på det här. Att lita på de andra människor, att lita på din nästa och förlita dig på kraften därifrån. Det är egentligen att sätta för stor press på en människa. Paulus han undervisar oss om och så säger han så här att det finns ingen annan grund än den som redan är lagd och den är Jesus Kristus. Och då skulle jag inte säga att vänner är oviktiga på något sätt, precis tvärtom. Vänner är så otroligt viktiga när vi bygger vårt liv, vårt livsbygge, att vi hjälper varandra och bär varandras bördor. Men dock inte
någon annan grund än Jesus Kristus. Det är min erfarenhet och det är det jag skulle vilja förmedla till dig idag. Det är en grund som håller. Du kanske känner igen dig, jag vet inte, i hur jag, i det som jag har talat om nu. Du kanske känner igen dig, det kanske stormar i ditt liv. Du kanske känner att det skakar under fötterna på dig. Frågor som hopar sig i ditt liv, som bara är en massa frågetecken. Jag skulle säga så här till dig, när vi ber, när vi vänder oss till Gud, när vi omvänder oss från våra gamla liv för att starta ett nytt liv, när vi ställer oss på försoningens grund, det som Jesus Kristus har gjort för oss när han dog på korset, då han tog din och min plats. Det var din och min plats på korset, men han tog den. När vi ställer oss på försoningens grund, då är min erfarenhet, och det vill jag ge dig idag, att då hör han dig när du ber. Och du kan lita på det. Han hör dig. Och vet du, det största bönesvar, om du sitter och lyssnar på mig just nu, det största bönesvar som du kan få just nu, det är Guds närvaro in i ditt liv. Det finns inget större bönesvar som du skulle kunna få. När han sänder sin ande till dig, så behöver du kraft, så sänder han kraftens ande. Behöver du glädje, så sänder han glädjens ande. Behöver du tröst, så sänder han tröstens ande. Hans egen närvaro kommer in i ditt liv och han kommer att höra på dig när du ber. Jag lovar dig det, jag står för det, för jag har själv prövat, så jag vet att det är sant. Och när vi gör det och när hans närvaro kommer, så upptäcker vi bara att han har funnits där hela tiden. Han har varit där hela tiden. Jesus han sa så här, jag ska vara med er alla dagar in till tidens ände. Så det handlar inte så mycket om att du och jag måste prestera en massa saker för att han ska komma och vara med och vara nära oss. Utan det handlar mycket mer om att stanna upp i vår vardag och upptäcka att han har varit där hela tiden. Han är redan där. Jag skulle ändå vilja avsluta med att säga, jag bara kom att tänka på en sak som jag hände mig när jag var 7 år. Vi hade följt med våra föräldrar till Spanien och man hade förklarat för mig där vad farligt det var att komma bort där. Det bar sig inte bättre än när jag sprang bort en dag på den där stranden där, som var kilometervis och massor av folk. Och istället för att ta det lugnt så var jag en 7-årig pojk som fick panik och bara sprang ännu fortare och sprang längre och längre bort. Ända tills det var en svenska som jobbade på en bar som hörde en liten pojk som hade panik och ropade mamma, mamma, mamma och sprang. Så hon fick stopp på mig där och fick vänt på mig och så började vi gå tillbaka åt rätt håll. Jag visste inte var jag var. Och efter en bra stund så såg jag på långt avstånd, såg jag mina oroliga föräldrar, mamma och pappa, de kom där. Och jag skulle bara vilja säga så här, att det första de gjorde var inte att banna mig och sa, din otäcka unge, du ska aldrig mer få följa med till Spanien, eller det här ska du få för. Utan det första de gjorde var att tog hand om mig, krama mig, de var så oroliga för mig. Och det där är en sån bild på att komma tillbaka till Gud och komma till Jesus. Det är inte så att han kommer banna dig eller anklaga dig för en massa saker. Du kommer att upptäcka att han kramar dig. Han har funnits där hela tiden. Helt på slutet. En väldigt fin pastor och ledare för hela Sverige, Frälsningsarmén, som heter Clive Adams. Han kommer från Sydafrika. Jag har en dotter som jobbar där i en kåkstad där. Jobbar med ungdomar och unga familjer. Försöker vända dåliga trender till det bättre. Jag klagar lite för honom och så sa jag så här. Och jag är ju lite orolig för min dotter. Och jag är ju orolig för området som hon jobbar i. Och jag klagar lite för Clive Adams där. Då tittar han på mig. Jag kommer ihåg fortfarande när han sa så här.
den säkraste platsen på jorden, det är att vara där Gud har placerat dig och vill att du ska vara. Och jag kan inte säga någonting emot det, utan kan bara säga ja, amen, så är det säkert. Jag skulle vilja be tillsammans med dig. Och Jesus han sa, i världen blir ni prövade, men var inte oroliga, för jag har övervunnit världen. Det ska inte sätta nivån för vårt sätt att leva på. Och Ordspråksboken säger, på alla dina vägar må du tänka på honom, så skall han göra dina stigar jämna. Jag skulle bara vilja be tillsammans med dig nu. Tack Jesus, du som ser mig och som ser dem som lyssnar just nu. Du som känner oss bättre än vad vi känner oss själva och som läser oss som en öppen bok. Jesus, du var så nådefull mot mig och som tog mig till dig och som accepterade mig och förlät mig min synd när jag kom till dig. Idag så vill jag be för mina medmänniskor, min nästa, som kanske lyssnar just nu, som känner att jag är bortsprungen och jag har ställt till det så fruktansvärt för mig själv. Det finns ingen som vill ha med mig att göra. Jag skulle vilja be för den systern som just nu känner det så. För den unga killen som känner det så. Och för alla de människorna som lyssnar nu. Jag vill be för dem att du ska möta dem, röra vid deras hjärtan. Så som bara du kan, Jesus. Och att frälsa dem. Amen. Vill du bli frälst, säg till Jesus, kom in i mitt liv, förlåt mig min synd. Och då är han där. Amen. Underbart. Vi tackar Gavdat för det här, och vi är många som vill vara med och ge och bidra till att kanalen kan fortsätta att växa och nå ännu fler människor. Tack för att du också är med och ger din gåva. Nu har jag den stora glädjen att få ha Lena Wigart hos mig här i studion. Och välkommen Lena. Tack så mycket. Du är ju inte uppvuxen i Göteborg eller Mölndal, utan i Värnamo. I Värnamo, smålänning, småländsk flicka. Är det typiskt Småland, Värnamo? Är det liksom lite... Ja, det tycker jag nog. Du vet, Äppladalen i Värnamo. Ja. Det är typiskt Småland. Det är, ja, Smålands mörka skogar och många sjöar. Ja. Ja, jag gillar Värnamo mycket av många anledningar. Men hade du någon... När du växer upp som liten flicka i Värnamo, så tänker man att alla gick till kyrkan, alla gick till söndagsskolan och alla smålänningar har gjort det. Men är det så? Var det så för dig? Ja, men jag tyckte nog att många gick till kyrkan. Jag kanske inte när jag var riktigt liten tänkte jag nog inte så mycket på det. Men mer när jag blev tonåring tänkte jag på det. Och retade mig kanske på det lite också faktiskt. Så du hade ju inte någon levande tro själv när du var... Nej, inte när jag var tonåring. Mm. Jag gick ju söndagsskolan när jag var 6 år gammal. Det var liksom att det hörde till att man skulle gå i söndagsskolan. Så min mamma, hon satte mig där och det tyckte jag var fint. Man fick ju så här fina bokmärken och bilder på Jesus när han gick på vattnet. Så det var ju fint liksom. Ja. Men det var liksom ingenting som förvandlade ditt liv. Det blev kanske mer en smula religion och tradition. Jag tänkte nästan att det var liksom... som en saga, du vet, en vacker saga. Jag förstod inte att det var verkligt så. För bra för att vara sant. Ja, men det kanske det var faktiskt, kan man då säga. Ja. Men sen så berättade du förut att du blev riktigt, riktigt arg. Jo, men det var ju rätt då när jag var tonåring så tyckte jag Värnamo, liksom, det var en sån tråkig stad. Det fanns ingenting att göra. Och antingen då var man ju tvungen att vara såna idrottsfåne, liksom, och hålla på med någon sport. Eller så var man ju tvungen att vara religiös och gå till kyrkan. Så jag var riktigt arg på detta. Så jag ringde till Värnamo Nyheter. Och de gjorde en insändare om det här då. Där jag skällde ut dem liksom efter noter nästan. Och tyckte att någonting måste väl finnas att göra om man inte går till kyrkan. Ja. Och det roliga var ju då faktiskt vad de gjorde. Var att vi tyckte vi ville ha en lokal. Jag och mina kompisar någonstans där vi kunde hänga liksom bara träffas. Men vad gör man när man inte... går till kyrkan och inte sysslar med idrott. Vad finns det för någonting mer då? Ja. Är det fältbiologerna eller? Ja, men typ. Men det roliga, vet du, det roliga var att de faktiskt ordnade en lokal till oss. Så kan ni gissa var den lokalen var någonstans?
Den var säkert i Appladalen. Nej, nej. Den lokalen var i kyrkan, såklart. Så blir du inte ännu argare då? Ja, nej, men då tyckte jag faktiskt ändå, men det var ju väldigt generöst ändå att vi fick en lokal där i Mariakyrkan, tror jag det var. Fast så då kunde jag inte vara så arg på dem längre. Men ni behövde inte göra något gudligt, och ni behövde inte sporta där? Nej, vi fick vara där och vi skulle inte riva ner lokalen, men vi fick vara där bara, vi skötte oss och så här. Ni bara hängde där, eller hur? Vi hängde där, typ. Ja, jag kommer inte ihåg riktigt vad jag gjorde. Som tonåringar gör. Ja. Typ. De är ju hängexperter. Ja, verkligen. Och sen så i en annan kyrka i Värnamo, i Pings, så byggde de faktiskt klättervägg i Pingskyrkan. Ja, det var nog senare år. Ja, det är nog kanske 30 eller 25 år sedan. Och squashbana. Oj, wow. Så de har varit kreativa på att göra bra saker för ungdomar och sportiga människor också i kyrkan. Jättebra. Men klätterväggen var ju speciellt, tycker jag. Ja, jag gick faktiskt på en del idrott själv också. Men du var inte motståndare till kyrka och idrott, men du ville att det skulle finnas någonting annat? Ja, någonting annat. Ja. Det var väl men så. Sen så började du få andra tankar. Du flyttade till Stockholm. Ja. Varför flyttar man till Stockholm när man bor i Värnamo? Alltså jag var ju bara 17 år, men jag visste alltid... Men då är det förlåtet. Ja. Då var det bara 17 år, då förstår jag. Nej, men jag visste alltid att jag skulle flytta liksom från Värnamo. Det visste jag. Och min dröm var ju då att flytta till storstan, till Stockholm. Och min dröm var ju att bli skådespelerska. Mm. Och gärna filmstjärna i Hollywood. Liksom. Mm. Det brukade jag prata om med mina kompisar. Så... Ja, jag flyttade dit och jag sökte in på en teaterskola, Kalle Flygares teaterskola i Stockholm. Och jag lyckades komma in faktiskt. Mm. Och där var jag liksom, min dröm gick ju i uppfyllelse. För att komma in på en sån skola måste man inte göra vissa test? Ja, det var typ audition man gjorde. Hur gör man en audition när man ska in på en teaterskola? Jag frågar ju det här för att jag är personligen intresserad. Ska du söka in? Nej, men när jag var i den åldern så var det liksom, det var en av de grejerna som jag skulle kunna tänka mig, att jag älskade drama och teater och spex och skoj, men det var ingen som berättade för mig att det fanns någon teaterskola. Och hur gör man en audition? Det var ju länge sedan. Jag fick ju hemskickat så jag även kunde välja ut någon scen. Okay. Det här är ju så länge sedan så jag kommer nästan inte ihåg vad jag gjorde. Men då fick jag ju också möjlighet att öva, träna hemma innan. Och jag var med i en teaterklubb med en väldigt duktig lärare, teaterlärare. Och han hjälpte ju mig att träna mig på, du vet... Jag fick inte prata för fort. Jag pratade väldigt fort. Så, nej, du får inte prata så fort. Och liksom, då måste jag höra vad du säger. Och jag fick öva väldigt mycket då på den här scenen som jag skulle spela upp. Och när jag kom dit till teaterskolan så var det någon improvisation man skulle göra. Bara ett ämne, nu ska du spela upp det här. Och ni visste inte ämnet innan? Nej. Det fick vi helt improviserat. Vad spännande. Och sen var det en intervju också, vet jag. Mm. Så jag lyckades faktiskt ta mig in. Jag är inte förvånad. Jag vet hur otroligt kreativ och duktig du är på teater och spex och skoj och drama. Tack. Men det hände någonting som var viktigare än allt det här. Ett annat inre drama. Ja, det kan man säga. Ja, nej, men det märkliga var ju att när jag ändå liksom var där och min dröm hade gått i uppfyllelse så kände jag ju fortfarande att jag var väldigt tom inom mig. Mm. Och jag tänkte, nu har jag nått mitt mål. Jag kom in på teaterskolan, nu är liksom framtiden är utstakad eller vad man säger. Liksom. Och, men ändå var jag fortfarande väldigt, väldigt tom inom mig. Jag var inte lycklig. Och jag har ju förstått att Gud, han sökte mig under den här perioden. Och jag längtade ju verkligen. Jag hade en gudslängtan inom mig. Vilket jag inte förstod. Nej. Men Och när man har den här längtan... Vad gör man då när man inte förstår? Vad gjorde du? Ja, alltså jag tänker Gud, han söker ju oss. Ja. Vi har olika sökningsperioder i livet. Jag tror alla människor har en sökningsperiod. Och han sökte ju mig då. Och då han skickar människor i ens väg, tänker jag. Och på teaterskolan så var det bland annat en kille, Lars Söderdal. Han var nyfrälst och han var ju så här barnskådespelare. Han har ju spelat i... Bröderna Lejonhjärta, var han Skorpan, eller vänta lite nu så säger det. Var han Skorpan eller Lillebror? Lillebror, nu blandade jag ihop. Bröderna Lejonhjärta var Lillebror. Ja. Och sen var han i Karlsson på taket, var han ju
skorpan, va? Nu ska jag säga rätt. Finns en skorpa i Karlsson på taket? Ja, men blandar jag ihop det nu? Det är du frågar fel person. Ja. Nej, men i alla fall Bröderna Lejonhjärta och Karlsson på taket. Ja, han var ju en barnskådespelare. Han var nyfrälst och gick på den här teaterskolan. Men berättade han om han sin var ju, tro? Oj, du vet, han var helt nyfrälst och så nytänd. Liksom. Han bara ville prata om Jesus hela tiden. Och jag var ju inte så jätteintresserad i början. Och sen var det en annan klasskompis som också hade en tro på Gud. Men hon var lite sådär, ja, det kan bli en fot i kyrkan och en fot i världen, som man säger ibland. Då blir man väldigt bredbent. Det kan man bli. Man går ner i spagat. Ja. Det blir väldigt svårt att leva så. Ja, och det tror jag det var också. Ja. Men hon hade också en längtan, tror jag. Ja. Och liksom, vi blev ju sammanförda där på teaterskolan. Och ja, hur som helst i alla fall så blev det liksom att de ville ta med mig till kyrkan. De ville vinna dig för Gud? De ville vinna mig för Gud, ja. Men hur gick det då? Ja, jag vet, första gången jag kom in i den här kyrkan, jag tror det var Södermalmskyrkan, så var det en väldigt stark upplevelse. Jag förstod ju inte så mycket vad det var som hände, liksom. För de sjöng lovsånger och de lyfte ju händerna och liksom så här. Jag tänkte, men är det någonting där uppe i taket? De liksom viftade, vad är det där liksom? Men det var en väldigt, väldigt stark atmosfär och en... Men det här är väl tidigt 80-tal då, eller vet du ungefär? Det måste ju vara tidigt 80-tal, 80 där kanske. Ja, ja, för jag vet ju ungefär. Att de hade en enorm förnyelse när det gäller lovsång. Med liksom den heliga andes närvaro och Och det var ganska nytt. Då, tror jag. Jag visste ju inte vad det här var. Vet, jag hade aldrig varit i en sån kyrka. Jag har varit i Svenska kyrkan, men aldrig varit i en frikyrka eller i en pingstkyrka som det var då. Och sen han som predikade, han talade liksom rakt in i mitt hjärta. Jag tror han hade en profetisk hälsning till mig. Och jag kände mig liksom helt avklädd. Och precis som att, men hallå, är det någon som har berättat om mig till honom? För han visste liksom allt om mig och det träffade mig direkt. Liksom. Men var det på ett positivt sätt? Ja, så både och. Det var lite skrämmande också så här att han liksom avslöjade nästan. Men det är ju det här, så här känner jag ju precis inom mig. Men du kan ändå känna dig sedd av Gud i det. Så inte, för du trodde väl inte att någon hade avslöjat massa saker och skvallrat till predikanten? Nej, jag visste ju inte egentligen. Nej. Jag hade aldrig varit med om det här innan. Nej. Jag visste ju inte ens liksom, att det var att han profeterade. Jag hade aldrig hört det förut. Men jag förstår det så väl. Ja, det var väldigt tydligt. Det var liksom som att Gud talade till mig. Bara. Men tog ditt sökande slut där? Eller kom du till något beslut lite senare? När du också kunde... Jag inte direkt där samma dag. Det gjorde jag inte. Utan det tog ett tag. Men jag hängde ju på liksom och var med på en del ungdomssamlingar. Och sen var det ju en vanlig enkel ungdomssamling en fredagkväll. Som han, ungdomsledaren, frågade mig. Lena, vill du bli frälst? Och jag, frälst, vad är det? Liksom, vad gör man då? Ska man stå på huvudet? Eller, jag visste ju ingenting. Nej, men om du liksom i ditt hjärta tror att Jesus har gett sitt liv för dig, dött för dig, och din mun bekänner att han ska vara herre i ditt liv, så är du frälst. Så är du, det kan väl jag, tyckte jag. Och sen fick jag bara be en enkel bön efter honom. Och så efter det liksom, så flyttade Jesus in i mitt hjärta och upplevde ju verkligen Guds kärlek så starkt liksom i mitt hjärta. Så det blev ju ändå en början när du tog emot Jesus, även om du inte förstod så mycket. Ja, så tog du emot verkligen. Jesus. Ja, det gjorde jag. Det gjorde jag. Och då, men du var inte så länge på den här skolan, va? Nej, jag gick ju först ett år på själva teaterinriktningen. Och sen valde jag en annan, och det kanske ångrar mig efteråt. Men då valde jag mer en musikalinriktning. Och det blev inte riktigt som jag hade tänkt mig. Det var man fick ta mycket sånglektioner. Och jag tror man läste dikter. Och jag skulle spela blockflöjt. Det var liksom inte alls det jag hade förväntat mig. Det var ju liksom inte någon ramp eller genväg till Hollywood precis. Nej, inte riktigt. Men då har du tagit emot Jesus och så bestämmer du dig för att flytta ifrån Stockholm. Ja, jag bestämde mig för att flytta då. Men jag blev aldrig med i någon församling, eller kan jag säga då,
i Stockholm. Mm. Men, nej, men jag trivdes inte riktigt i Stockholm. Det, mm. det är ett högt tempo i Stockholm, kände jag. Och jag kände mig ganska ensam och så här. Så, och så hade jag kompisar i Göteborg. Så jag kände att jag vill hellre bo i Göteborg. Så jag flyttade ju till Göteborg idag. Det är ju förståeligt. Det är ju förståeligt. Mm. Men Gud kan ju vara med även om vi får göra bra saker. Absolut, eller på grund av det. Ja, Stockholm är en väldigt vacker stad och så. Men, men liksom Göteborg, det är mer en som Värnamo. Eller liksom lite mer som Värnamo. Inte som Värnamo. Oj, oj, oj. Det är som en stor småstad liksom. Ja. Och, en stor småstad. En stor småstad. En god stad. Eller en god stad. Det kan man säga. Ja. Och vad hände i Göteborg? För tänker man... Man kommer ju ändå till en relativt stor stad igen. Mm. Och du har tagit emot Jesus, men du har inte varit med i en församling. Du är inte förankrad i gemenskap. Nej. Hur gör man då när man vill komma till en kyrka? Hur gjorde du? Ja, det var inte lätt. För jag kände ju ingen kristen i Göteborg. Det enda var att jag fick... Det var någon som ordnade en kontakt att jag skulle träffa en kristen person i kyrkan, i Smyrnakyrkan. Mm. Så jag skulle bara gå dit och möta henne då där i den här foajén liksom. Och jag tänkte, okej, jag går väl dit då. Så jag gick ju dit. Men då visade det sig att den här personen var ju aldrig där. Och Smyrnakyrkan är en ganska stor kyrka. Och det var Smyrna Brass som spelade. Och jag kände mig så här jättebortkommen liksom. Här är lilla jag liksom. Du får förklara den här med Smyrna Brass. Vad hände här nu? Vad var det där för någonting? Ja, just då var jag ju ung. Vad är det för någonting? Så det var inte riktigt, det var ett musik... En blåsorkester. Ja, det får du förklara det för känsliga tittare som kan missförstå det här. Jag var ung, så det var inte min musikstil just då i alla fall. Men du blev bortglömd. Ja, och blev du inte väldigt ledsen då och skippade kyrkan sen? Ja, jag gick ut. Liksom, jag tänkte, nej, här sätter jag inte min fot igen. Liksom. För det var blev så sårad. Ingen såg mig egentligen. Och det var ganska mycket folk där. Ingen tänkte väl på mig. Och hon var ju inte där henne jag skulle träffa. Men då var du ändå kanske 18-19 år? Ja, eller? Då var jag 20 tror jag var jag där då. Sen ungefär, ja. Mm. Men på grund av det så... Sen hade jag ju mina gamla vänner var ju i Värnamo. Och du vet, när jag kom hem till Värnamo så var det ju... Då var det disco. Jag var ju så här riktig diskodrottning. Jag älskade att dansa och festade med mina vänner och så du gick tillbaka till det som det var förr? Ja, det var ju mina vänner, du vet. Ja, jag hade ju inga kristna vänner. Nej. Hur kändes det då? I början så kändes det fruktansvärt. Alltså, jag hade sån ångest när jag efter att ha tagit emot Jesus. Och när jag åkte hem. Och när jag liksom föll av, som man säger. Och jag kunde ju dricka, du vet. Jag kunde dricka så att jag blev redlös. Det hände ju att jag liksom däckade på någon toalett eller sådär. Och vaknade liksom mina egna spyor. Alltså det var ju riktigt sådär. Men det var egentligen ingen kontakt som du hade i någon församling som frågade efter dig? Nej, jag hade ingen direkt. Jag hade väl någon, jag kände någon kristen i Värnamo. Men det var ju inte mina vänner liksom. Och den ångesten man fick, du vet, att man föll gång på gång liksom. Men vad gjorde du åt det? Eller vad gjorde Gud för dig? Eller... Förstår du? Ja, men det var ändå så. Jag hade ju gjort en sån stark gudsupplevelse. Mm. Alltså Jesus kärlek hade verkligen fyllt mitt hjärta. Mm. Och den upplevelsen kunde jag ju inte glömma bort. Nej. Så jag bestämde mig en dag i alla fall för att gå tillbaka till Smyrnakyrkan. Mm. Och det här var mitt på dagen vid lunchtid. Vad bra. Så, och då sa jag till Gud så här att, Gud... Okej, jag ger dig en chans till liksom. Mm. Nu går jag in i kyrkan och nu får du bara visa mig om det här är rätt. Att jag ska tro på dig liksom. Så får du bara visa mig det. Jag går in här nu. Annars så kommer jag aldrig mer sätta mig i fot i kyrkan. Jag var jättebestämd på det. Mm. Och när jag kom in där och vid lunchtid så hamnade jag liksom mitt i bönemöte. Det var ju många äldre som låg på sina knä och bad och ropade till Gud och vad härligt. Det var härligt. Mm. Och jag kände mig liksom hemma i den här atmosfären. Kände att nej, men det här är rätt. Liksom. Mm. Det här, jag upplevde Guds kärlek på nytt och kände mig hemma helt enkelt. Och då bara fattade jag ett beslut att jag vill ha det här. Jag vill ha det här, Jesus. Jag vill tro på dig och jag vill lära känna dig. Liksom. Fantastiskt. Det var så jag kände. Så det blev inte så att du gick tillbaka till fyllan och de gamla vännerna?
Nej, alltså det var ju inte så här att det var spikrak, det var det ju inte. Jag ville ju inte bryta kontakten med dem heller, men jag visste ju att det här var någonting jag ville satsa på. Liksom. Och... Men vågade du berätta för andra att du hade tagit emot Jesus? Ja, det gjorde jag. Det gjorde jag nog faktiskt direkt från början, vittnade jag. Och jag vittnade även ute på diskotek och sådär. Men det var ju kanske inte alltid så lätt. Liksom. Och jag stod väl inte alltid upp riktigt för den kristna livsstilen heller då. För jag var så vilsen liksom då. Men sen när du hade tagit det här beslutet, vad blev skillnaden i ditt liv? Vad blev det för konsekvenser? Ja, men det blev ju Guds frid flyttade in i mitt hjärta. Och det var liksom början på någonting nytt kan man säga. Ett nytt liv. Och jag bestämde mig också för att gå på en bibelskola då. Bibelskola Väst i Smyna kyrkan. Så tidigt? Ja, direkt. Ja, men jag visste det. Jag hade så lite kunskap om vad den kristna tron innebär och Bibeln och vem Jesus är. Och så jag kände att jag måste gå på en bibelskola. Och jag kom in på bibelskolan. Och det var en av de bästa tiderna jag har haft verkligen. Det var som ett enda långt smekmånadsår men tillsammans med Jesus. Det var underbart. Alltså. Det låter fantastiskt. Och du ska faktiskt få dela fritt från ditt hjärta vad Gud leder dig till. Och alldeles nu. Men först så ska du få vara med och så ska du få lyssna till en sång. Och sen så ska Lena Wigart dela Guds ord. Ja, jag tänkte jag skulle berätta om när vi hyrde en stuga utanför Uddevalla. Det här var en väldigt varm, skön sommardag. Och vi var på väg, jag och min man var på väg att gå ner och bada vid en liten badvik som låg där. Och när vi kom ner så var det alldeles knökat med människor, så det fanns ju inte en enda plats där. Så vi tänkte att vi får hitta någon annan plats då. Och så gick vi bortanför ut efter strandkanten. Och så fick vi syn på en liksom öde ö där ute i vattnet. Och så tänkte jag, men tänk om vi kunde ta oss dit. Och så får vi vara för oss, alldeles för oss själva. Och vad underbart det skulle vara om vi kunde ta oss ut dit. Och sen såg vi lite längre bort att det var så att man skulle kunna gå ut. Hur det var liksom en sandplätt i mitten där på vägen ut till den här ön. Så vi sa, men vi prövar att gå ut till den här ön. Ja. Och vi hade ju kläder på oss, Mikael hade shorts tror jag, och jag hade byxor som jag kavlade upp då, så här. Och så började vi gå ut där i vattnet. Det var ganska lång grund, så först gick det bra, första stegen vi tog. Men sen upplevde vi att det var väldigt gyttig i botten. Och liksom vi började sjunka lite där. Och så tog vi ett steg till, och så sjönk vi ännu mer. Och till slut så upptäckte vi att det här var liksom som sankmark. Så för varje steg vi tog så sjönk vi liksom mer och mer. Och till slut så liksom började man ju gripas av panik. Och Mikael han liksom började springa mot den här sandplätten. Och stora galopperande ben. Och liksom lyckades ta sig upp på den här sandplätten. Men han kom upp där så sjönk han ännu mer. Det var liksom sankmark. Och han sjönk ner så att vattnet var liksom ovanför midjan. Och jag både skrattade och skrek och var liksom helt panikslagen. Och jag kom också upp på den här sanddynan där och jag sjönk också ännu mer. Och till slut bara, hjälp, bara ropa rakt ut. Vi måste ta oss härifrån innan vi sjunker ner helt och hållet. Och vi såg den här ön, det var ju fortfarande en bra bit dit. Så vi bestämde oss för att vi försöker att ta oss tillbaka så fort vi kan. Och liksom vi sprang där och det var ju tungt och trögt i och med att det var så här dymark. Och kämpa och kämpa. Och till slut så lyckades vi att ta oss upp på land igen. Ja, helt utmattade. Vad vi fick höra senare, det var alltså att man skulle inte alltså gå den vägen ut till den här ön. Det hade varit någon kossa som hade liksom sprungit sig bort och sjunkit ner i den här dyn, alltså så en traktor hade fått komma dit och bärga upp den här kossan, för han var alltså satt helt fast i sankmarken där. Ja, nu vill jag ta med er till ett bibelord i psalm 40 från vers 1 då läser jag till vers 4 och står det så här. Stadigt hoppades jag på Herren
och han böjde sig till mig och hörde mitt rop. Han drog mig upp ur fördärvets grop, ur den djupa dyn. Han ställde mina fötter på en klippa. Han gjorde mina steg fasta. Han lade i min mun en ny sång, en lovsång till vår Gud. Det ska många se och bli häpna, och det ska förtrösta på Herren. I vers 2 då så står det ju att han väntade, hoppades, och det på hebreiska heter det gava. Och det betyder att man ivrigt söker eller uthålligt väntar efter Herren. Och jag tänker att det är många människor som söker och som längtar efter någonting. De kanske inte vet vad det är de längtar efter. Som jag visste inte vad det var jag längtar efter. Att det var Gud jag längtar efter. För att vi alla är evighetsvare. Så Gud har lagt ner en evighetslängtan i alla människors hjärtan. Jag visste inte det. Men Gud, han sökte mig och kallade på mig. Och som det står här att han hörde mitt rop. Och det ordet heter shava på hebreiska. Och det är en vånda. Det är liksom någonting i nöd verkligen. Det är som att man ringer 112 när en olycka har hänt. Eller när man har någonting man bara måste få hjälp. Liksom. SOS. Det ropet är det liksom. Och jag tror att idag är det många människor som bara ropar i nöd efter Gud. För att man... Ja, det kan kännas som att man sjunker, att man har sankmark under fötterna. I psalm 39:13 så står det så här: Herre, eller hör min bön, Herre, lyssna till mitt rop. Och du kan alltså hamna i det här, det kan vara som ett missmodesträsk. Och ju mer du misströstar, desto mer sjunker du. Ju mer desperat liksom du blir, desto mer sjunker du. Det enda som kan hjälpa dig är att du liksom vänder om. Vänder dig till Gud och börjar ropa till Gud på hjälp. Och som det står i vers 3 så står det att han drog mig upp i fördärvets grop. I det här missmodets träsk. Han ställde mina fötter på en klippa. Och den klippan, det är Kristus. Han ställer våra fötter på klippan Kristus. Och när man står på den klippan så står man stadigt. Då kan man inte falla. Och det som är så bra är också att vi har fått ta emot en helig ande. När vi tar emot Jesus får vi också ta emot en helig ande, hjälparen, som tar sin boning i oss. Och ett av hans ord är parakletos, på grekiska är det parakletos. Och det betyder att en som går parallellt, som går bredvid oss, en medvandrare. Och den helige ande, han är med oss hela tiden och hjälper oss då så att vi inte går fel, utan att vi kan stå stadigt, att vi inte behöver falla. Han är med oss på vandringen. Och vers 4 så står det att han lade i min mun en ny sång, en lovsång till vår Gud. Och för mig är det så att jag vill vara ett Jesus vittne. Han har lagt en ny sång i min mun, i mitt hjärta, en lovsång. En lovsång, en tacksägelsesång. För jag är så tacksam till Jesus, vad han har gjort för mig. Och jag önskar inget hellre än att du också ska få möta Jesus. Det är det bästa du kan göra. Det är det bästa beslutet jag har fattat i hela mitt liv. Det var den dagen när jag sa ja till Jesus. Och jag har aldrig ångrat det. Och som Mikael sa här innan också, att han är med oss alla dagar in till tidens ände. Och alla olika slags dagar, de dagarna när du kanske misströstar och känner nu orkar jag inte mer och du sjunker ner i det här missmodesträsk. Då är han där och då vill han lyfta upp dig. Han lyfter upp dig och han ställer dig på den fasta klippan Jesus Kristus. Han vill alltid vara med dig. Till sist så har jag en dikt här som jag har skrivit som heter I skuggornas dal. Och jag vill bara läsa den för dig. Du vandrar ensam i skuggornas dal. Du ropar ut ditt hjärtas nöd. Men hör endast ekot av din egen röst till svar. Ju djupare du kommer,
desto tystare och mörkare det blir. Skuggorna runt dig sveper liksom tunga moln som vill dra dig ner mer och mer. Hjälp! Finns det någon där ute som en hjälpa kan och ta mig ut ur den här gravens rand? Då hörs en röst så klar. Jag vill lyfta dig upp ur dina smärtsamma kval. Du ser en uträckt hand som sträcker sig emot dig. Och i ren förtvivlan och ångest så fattar du hans hand. Och han drar upp dig och tar dig i sin famn. Och i ljuset där uppe så ser du vem som har räddat dig. Framför dig står en sargad man med en blick så kärleksfull att den tränger rakt igenom dig och smälter ditt hjärtas is. Och när du går närmare så ser du spikhålen i hans händer och i hans fötter och pannan som är märkt av törnekronan. Nu vet du vem han är, han som har räddat dig. Det är han som har gått före genom skuggornas dal. Gud välsigne dig. Och min bön är att också du ska säga ja till Jesus. Han älskar dig och han vill alltid vara med dig. Amen. Christian Wennersten här igen. Sverige Live från Göteborg. Ja, du fick ju se 4 stycken pelare och så var det inget ljud. Det var förmodligen så att de här pelarna skulle tala för sig själva. Stenarna skulle ju ropa. Och det var kanalens 4 pelare med frälsning och helande, mission och Israel. Och det har varit en väldigt spännande intervju här tidigare med Israels ambassadör. Nu har vi andra ambassadörer här. Och det är Mikael och Lena Wigart och de är Kristi ambassadörer. Jag tänker, oj, det var en väldig titel. Det är faktiskt en härlig benämning på Herrens tjänare Paulus. Han kallar sig för Kristi ambassadör. Och som troende, som efterföljare till Jesus, så har vi ju blivit födda på nytt in i hans rike. Och då är vi på så vis ambassadörer för detta fantastiska rike. Guds rike. Guds rike betyder Guds herravälde. Så då kan vi få vara med och sprida våran konung Jesus som är kungen i det här riket. Vi kan få sprida hans språk, hans kultur, hans ekonomi, förvaltning och hans liv. Och så är vi ambassadörer för Guds rike och vi har ett fantastiskt budskap. Det är evangeliet. Och nu sitter ni här och ni har delat era vittnesbörd, Mikael och Lena. Det är fantastiskt att ha er kvar här. Och vi känner ju varandra sedan många, många år tillbaka. Ändå var det saker som ni berättade idag som jag inte hade hört förut. Så bra. Ja. Tack så mycket. Ja, men vad roligt. Och nu är det kvar där. Och Mikael, du har ett emblem här, ser jag. Och Lena har det också, fast det är lite mindre. Ja. Och det här märket, det betyder någonting. Vadå? Mm. Ja, det är ju Frälsningsarméns sköld. Det är en väldigt liten sköld, måste jag säga. Ja då, men den skyddar hjärtat där. Ja, nej, men visst, det är, jag skulle nog säga att det här är ett av världens starkaste varumärken faktiskt. Mm. Frälsningsarmén. Då får du faktiskt då utveckla det, hur Frälsningsarmén kan vara ett av världens största varumärken. Jag tror ju på dig, men du får berätta lite. Ja, just det. Jag invecklar mig i det nu då. Mm. Nej, men visst, det här startade ju i London. Det startade på 1800-talet. Det var ju en metodistpastor, William Booth, som var avskild som pastor, predikade. Fick väldigt, väldigt nöd för människorna som var utanför kyrkan och som gick ut på gatorna. Det var unga flickor som for illa, det var barn som for illa, det var unga män som söp skallen av sig och pengarna som de skulle bära med sig hem till familjen gick upp i spriten istället. Mm. Han gick ut på gatorna och han predikade Jesus. Och det var tufft till att börja med, riktigt tufft. Det var inte lätt att stå där ute och de fick mycket motstånd. Men folk blir frälsta, för det blir de när de får höra världens bästa budskap. Det glada evangeliet. Om Jesus Kristus, det finns ett hopp, det finns frälsning.
det är inte slut när vi dör, utan vi kommer fortsätta att leva när vi dör. Och han har dött för oss. Så människor blir frälsta och han tog med dem till kyrkan. Vänta, nu gick det lite snabbt där. För du pratade om William Booth. Yes. Och så sa du bara att han har dött för oss. Och sen kom människor till kyrkan. Det var inte William Booth som hade dött för oss, va? Nej, han predikade Jesus Kristus då. Evangeliet, det glada budskapet. Så det var Jesus som hade dött för oss? Ja. Jag tänkte, ifall någon missuppfattar detta så är det väldigt bra. Det är jättebra. För att han var ju en generalernas general inom Frälsningsarmén och grundade. Mm. Ja. Men nu har ju ni har ju varit pastorer inom pingströrelsen. Ni har också varit pastorspar i New Life som... EFK, ja. Ja, EFK. Ja. Mm. Och sen har ni nu de sista åren varit med i Frälsningsarmén och varit soldater. Och nu är ni sergeanter. Ja. Och om en månad, vad är ni då om en månad? Och vad händer då om en månad? Eller är det inte en månad? Jo, ja, den månaden. Ja, ungefär en månad. Ja, 19. Vad händer då? Lena? Då ska vi bli invigda officerare. Och officerare, det är egentligen detsamma som pastor kan man säga. Fast i Frälsningsarmén kallas man för officerare. Men, och vi får löjtnantsgrad då, på det då. Men, så ni fick börja om från början. Ni har varit pastor under så många år. Ja. Och så fick man säga att börja om från början, gå grundutbildning och vara soldater, sergeanter. Och nu blir ni löjtnanter. Ja. Båda två. Ja. Ja. Men en del undrar nog här, precis som jag. Mikael har ett stort, fast väldigt litet, rött märke, en sköld. Och du har en pytteliten sköld. Eller vad är det? Ja, det är också en sköld. Det är hela den här skölden. Liksom. Det är, ja, den brukar vara framme, längst fram. Just det. Det kan man se på Frälsningsarmén. Så det är lite större. Är det blod och eld? Det är blod och eld, ja. Men då får jag bara säga en sak som för mig är väldigt, väldigt viktig. Att jag tänker min identitet i Jesus. Det är ju liksom att jag är en Herrens tjänarinne. Mm. Och det för mig är det största. Liksom, att vara en tjänare. Och det är nog det jag alltid vill vara. Liksom. Och tjäna Gud. Och Mikael, är det viktigast nu att du blir en löjtnant? Eller hur känner du? Nej, jag skulle nog säga precis som Lena här. Mm. Vi upplevde alltså en ledning. Och den var väldigt, väldigt tydlig. Mm. Det var så tydligt så det var bara att följa med. Det var väldigt, väldigt otippat att vi skulle hamna i Frälsningsarmén. Men det var så, Guds ledning var så tydlig så det var bara att följa med. Och det hör väl till att säga också att från första start, vi har ju gått den här utbildningen i 3 år. Mm. Men från första start så har vi jobbat som pastorer. Mm. Så att därför så är det lite speciellt att vara fältsergeant som man kallar det för. För då jobbar du som pastor och föreståndare redan. Men du går utbildningen parallellt. Och när utbildningen är fullbordad så blir man invigd som officerare. Ja. Och då har man också graden löjtnant. Ja, jag säger det bara för jag tror att många är intresserade. Ja. Väldigt, väldigt många över hela världen älskar ju Frälsningsarmén. Mm. Och soldaterna och officerare, frimodigheten, skänker frimodigt mycket pengar till det. Och lyssnar på de härliga sångerna. Och nu har ju ni tjänat Gud i Karlstad. Mm. Det senaste året. Ja, vi är ju där just nu. Ja, och ni bor ju där även om ni pendlar till era lägenhet i Kungälv också. Ja, så är det också. Mm. Men hur träffades ni? För att det är ju väldigt rolig, eller rolig, det är ju en romantisk historia skulle du säga. Och Mikael tyckte att han gjorde dig en tjänst. Ja, jag vet inte om det var så romantiskt egentligen, men ja, kanske. Det var ju då när jag började, som jag vittnade om här innan, att jag gick på Bibelskola Väst. Och då skulle jag göra min praktik. Ja. Och så hamnade jag då på LP-stiftelsen där Mikael arbetade på Drottninggatan 33. Och när jag var där då som bibelskoleelev så placerade de mig att jag fick stå och stryka dukar och så. Och då tyckte jag synd om mig, vad jag förstod. Ja. Det var väl inte riktigt det man skulle göra, tyckte du? Nej, men jag ville... Vad tyckte du att man skulle göra när man har praktik i bibelskolan? Ja, nej, men jag ville visa hur vi jobbade. Vi jobbade på gatan. Mm. Och vi jobbade 2 dagar uppe i Alingsås. Jag jobbade 3 dagar nere i Göteborg och... Då jobbade jag på hemmet så att säga. Då var det liksom, det var som att ha 12 killar in på sig. Mm. Det gick inte att mörka eller fejka någonting, utan det var liksom ge och ta. Mm. Och jag ville visa när det, hur vi jobbade. Mm. Så Mikael, du blev ju min handledare.
Ja. Ja. Det var bra att vi kom fram till det. Det var lite roligt. I allt från de här, du räddade den från att duka under. Ja. Kan man säga och slippa vika de här dukarna och så fick du praktisera hos dig. Ja. Men var det Mikael en medveten flört här, handen på hjärtat? Kan du erkänna det nu att du var lite intresserad eller var det bara ren gudsfrunktan? Nej, det var ju menat så att jag tyckte att jag ville visa henne hur vi jobbade. Ja, det fanns ingen annan bakom. Faktum är ju att hon hade varit där, hon och en tjej till, de skrev ju för sin skoltidning som de skulle sälja. Mm. Och få ihop pengar till en skolresa. Mm. Och de intervjuade ju en kille där. Och jag jobbade i kvällspasset. Och efter när jag skulle gå hem så var jag tvungen att slänga ut dem. Ja, det var lite komiskt faktiskt. Mm. Så jag tyckte den gången jag blev utslängd av Mikael, det var ju bara några månader innan. Mm. Mm. Alltså, så tänkte jag, men vad var det för en liksom, typ alltså. Mm. Ja. Som man blev utkastad. Mm. För att, så första mötet med honom var att du blev utkastad? Jag blev utkastad från LP-stiftelsen när vi gjorde en intervju där. Klockan var ju mycket och jag förstår ju det också i och för sig att man... Ja. Inte skulle vara där bland bröderna som de kallades för då som bodde där. Ja. Då måste jag direkt säga att då tror jag att han hade säkert inga andra baktankar. Utan då skulle han kanske försöka gottgöra det här. Att han hade slängt ut dig och göra en god gärning istället. Ja, så han, han började vinna lite poäng, började komma på plus. Det behövde han. Ja. Men kom han på plus? Ja då. Vad började du tänka? Kunde du liksom se någon mening med att Mikael skulle bli din blivande make? Ja, alltså någonting som hände innan jag fick den här praktikplatsen var att jag bodde tillsammans med tre andra tjejer i ett rosa hus i Torslanda. Och då hade vi bett och jag hade frågat dem, kan inte ni be för mig? För jag kände liksom att jag hade längtan av att träffa min blivande man och bilda familj fast jag var så ung. Och så bad de för mig och då var det en av mina kompisar där som upplevde alltså en profetisk hälsning att inom en väldigt, väldigt kort tid så kommer du träffa din blivande man och du kommer tjäna Gud tillsammans med honom. Och det tog alltså bara 2 veckor efter så träffade jag Mikael. Och... Men då förstod du inte att det var han? Kanske inte direkt. Nej. Så. Nej. Men det tog en par timmar? Ja, ungefär. Det gick väldigt fort faktiskt. Några veckor, innan de 2 veckorna så förstod jag det, tror jag. Men Mikael, du har ingen aning om det här, va? Men jag tyckte att hon var ganska trevlig. Ganska, ganska. Det var väldigt måttfullt sagt. Ja. Var det allt du kunde komma med nu? Ja, nej men jag tyckte han är väldigt romantisk. Jag tyckte om att vara tillsammans med henne helt enkelt. Ja. Det var väl så. Och det var okej. Jag tog mod till mig och frågade om vi skulle gå om vi ville hänga med på ett fika på glasscafé. Musikcafé Avenyn. Men för säkerhets skull tog jag med en kille till. Ja, just det. Så inte det skulle kunna missuppfattas då. Så det inte skulle bli för mycket romantik. För du är ganska så rädd för romantik egentligen, Mikael. Men det kanske är en annan intervju. Ja, kanske det. Ja. Vi tar inte det nu. Nej, vi passar på det. Nej, då får man förbereda sig mer mentalt. Ja, men det har varit väldigt roligt annars. Ja, men jag ska berätta den annan. Ja. Men vi ska hoppa till någonting som är så oerhört viktigt för er. Det är ju Guds ledning. Mm. Att se Guds hand över era liv, att Gud ska få leda er. För så länge jag har känt det så är den högsta önskan, först på den agenda, att tjäna Gud, att nå ut med evangeliet. Men också hjälpa och stötta människor som har drabbats, som är svaga, som är sårade, som är stukade och som behöver liksom höra, som tar emot det här. Mm. Men ni är ju inte rädda för att tala till fina och religiösa människor också. Nej då. Nej. Så gött. Men vad hände här? Hur lyckades ni hitta Guds ledning för varandra och sen vidare? Nu får du berätta. Ja, nej, men först så tjänar vi ju Gud tillsammans på LP-stiftelsen i några år. Och det är en av mina bästa tider faktiskt. Så jag har haft det i mitt hjärta och hjälpa de här Guds minsta. Liksom. Mm. Och man fick se så många människor... upplev total förvandling. De kom verkligen från botten i samhället och blev liksom uppresta och fick helt förvandlade liv. Och det var ju så många underverk som man såg där. Det så det var helt fantastiskt. Och det påminner mycket om frälsningsarmén idag också tycker jag. För man har ett hjärta, jag har ett hjärta för de Guds minsta liksom. Och tänker Jesus, han älskar alla människor men han ser också många, de här svaga, de här som utstötta i samhället och
Ja, så de ligger på mitt hjärta mycket. Och hur upplevde ni Guds ledning tillsammans i början? Först i början, nej, men det var ju att när Lena kom, att just bara att hon valde att ha sin praktik på LP-stiftelsen och inte i en församling, det talade till mig. Jag förstod att det här är en tjej som är mer än vanligt. Liksom. Det här, vi är nog på samma våg där, vi tänker nog väldigt lika här. Vi har nöd för samma människor och nöd för människors frälsning helt enkelt och upprättelse. Hur lång tid tog det innan ni på något sätt friade? Ja, det gick ju väldigt snabbt. Ja, det gick undan. När det väl lossnade så... nej, men det gick väldigt fort. Ja, väl ett halvår? Inom ett halvår. Ja. Ja, inom ett halvår var vi förlovade. Och sen gifte ni er efter ett år? Ja, men vi gifte oss efter ett halvår typ. Aha, så ni förlovade och gifte er samtidigt? Ni verkar inte vara riktigt överens här. Nej. Du är fria på midsommarafton. Jag kommer nog ihåg. Och sen var det väl ungefär ett halvår? Så var det. Vi gifte oss inom ett halvår. Inom ett halvår, ja. Jag vet ju att ni har koll på bröllopsdagen, för den är ju ganska så, så nära vår egen bröllopsdag, så det är ju speciellt. Ja, det är väldigt speciellt. Så då har vi gifte oss, ni gifte er. Nästan 86. Samtidigt som jag och min fru gifte oss. Jag tror att vi bara var någon vecka före. Mm. Och nu har ni varit gifta i snart 35 år. Yes. Det är väl stort? Ja, det är stort. Jag träffade faktiskt en kille häromdagen uppe i Karlstad. Ja, som först var tyst. Hur länge har ni varit gifta i 35 år? Då var han tyst först. Så det var ovanligt. Ja. Mm. Och det tänker man inte på, men det är nog så. Mm. Ja. Det är nog så. Och ni fick välja någonting, bara att berätta om något bönesvar eller Guds ledning som ni bara vill uppmuntra andra med. Vad skulle ni välja då? Mm. Vad skulle du välja? Hur lång tid får man på sig? Några minuter. Några minuter. Ja. Ja, frälsningen har jag berättat om, och det är det viktigaste, känner jag, när man tog emot Jesus. Ja, alltså jag har också blivit helad. Det är också väldigt stort för mig att... Jag var sjuk där en period i min ungdom. Jag fick fibromyalgi och var jättesjuk, hade ont i hela kroppen och blev sjukskriven. Och kände väl liksom att allting bara rasade runt mig och att jag nästan inte var värd någonting liksom. Och hade det väldigt, väldigt tufft. Men jag var också så här att jag ville alltid, så fort det var för liksom bönemöte och förbön, så var jag alltid den som räckte upp handen eller gick fram och fick förbön. Och det här var ju en tisdagkväll också hos mina kyrkan, en vanlig bönekväll liksom. Och jag gick ju fram där och upphörde var liksom nästan så att jag såg Jesus framför mig, att han liksom la sin hand på mitt huvud, och jag hade jätteont när jag kom dit i kroppen, men jag visste att det hände någonting där, det hände någonting, Gud rörde vid mig. Och när jag gick därifrån så hade jag ju lika mycket smärta i hela kroppen. Men från den stunden, från den dagen, så började Gud göra liksom ett helande verk. Och det var en process, det skedde inte så direkt. Men successivt så blev jag ju bara bättre och bättre. Och jag hade gått på väldigt starka mediciner, det vet ju du, Mikael. Ja, som jag nästan var drogad utav, jättestarka. Och jag behövde liksom inte ta de här medicinerna mer. Och jag kände bara hur liksom smärtan började släppa mer och mer. Mm. Och inom... Det tog kanske ett halvår, närmare ett år, så blev jag liksom helt, fullt frisk. Mm. Och det var ju ett stort Guds under. Men var du typ 20-25 år då, eller? Där var vi, var nygifta, så jag var ju 22 när jag gifte mig. Ja, 22-23 år kanske. Jag var inte gammal. För det är ju väldigt vanlig och en väldigt smärtsam sjukdom som många lider av. Mm. Och nu när du berättar det här så tror jag att många bara... Oh, men tänk om min vän, eller tänk om jag, eller hon, eller han. Mm. Och det är ju särskilt många kvinnor i olika åldrar som har det. Så vi ber för det direkt nu. Ja. Mm. Bara rätt ut, för det är bara... Ja. Och sen ber vi för oss. Så ta med dig, Lena. Ja. Ja. Tack Jesus att vi får komma till dig nu, Herre. Tack att vi får komma med allting till dig, Jesus. Och du älskar oss så gränslöst mycket, Herre. Du ger oss ett nytt liv här i dig. Tack Gud. Och tack att du är en Gud som helar också. Och det finns någon nu som har ont i sin kropp, som kanske har fibromyalgi eller någon annan smärta, så...
så vill du gå till den här personen nu. Du vill gå till henne eller honom och lägga dina milda läkande händer på honom eller henne. Och kom med din helande läkande kraft, Jesus. För jag vet att du är en Gud som helar. Du är en Gud som gör under. Så nu ber jag att du ska vidröra den här människan. Och att hon och han bara får uppleva hur du kommer med din läkande kraft. Tack Jesus för det. Tack Jesus. Amen. Amen. Det är så stort att du berättar det, för jag tror att det var precis meningen och rätt tid att vi ska få tro för att vi genom hans sår är helade. Vi har frälsning genom Jesus, vi har också helande. Och det som har med Guds rike och hans vilja att göra, det ska också ske här på jorden. Så har Jesus bjudit oss att tro och att be och att vänta oss. Och det ska manifesteras. Och när det inte har manifesterats så är det inte fel på Gud för det. Utan Gud kommer att infria sina löften. Men han har kallat oss att be att tillkomma ditt rike, ske din vilja. Och det här gäller också fysiskt helande i våra kroppar, mentalt helande i våra sinnen. Och naturligtvis frälsning för vår själ. Halleluja. Sista vittnesbördet innan vi ska gå vidare. Så ska du få berätta om ett sånt här grabbigt bönesvar med bilen. Ja, just det. Jag var ju nyfrälst. Jag hade en Mazda, kommer jag ihåg. Väldigt dåligt ställt. Och jag höll ju på att byta liv och allt det här. Och så var det 323 eller 626? Eller vad en 323 som drack väldigt mycket bensin. Ja. Och det var så inte bättre än att ljuddämparsystemet gick av på den. Då. Och den lät ju som en helikopter när man körde med den. Så att folk vände sig om i gatorna när man kom och körde med den. Och jag tänkte att jag måste ju ha en bil när jag ska till kyrkan. Det var det jag såg framför mig. Jag kan ju inte komma med den där bilen dit ner. Och det fanns ju fortfarande inte i min värld då att jag skulle kunna ta spårvagnen. Men jag bad till Gud. Gud, hjälp mig att byta, att laga den här bilen. Och jag hade inga pengar. Så låt säga att jag hade motsvarande. Jag hade på den tiden 20 kronor att laga bilen för. Det var inte mycket då? Det var inte mycket. Du nästan kan bara kunna byta en säkring. Ja, nu var ju 20 kronor lite mer på den tiden. Då. Men det var ju fortfarande så att jag behövde ett mirakel. Liksom. Ja. Men kan man be om sådana saker, sådana... Som att Gud ska laga bilar, är inte det lite mycket, Mikael? Jo, men då var det så här att då när jag bad så talade Gud till mig om en skrotgård som fanns i Bergsjöbacken. I Bergsjön också? Ja, i Bergsjön. Gud välsigna Bergsjön. Ja, och så jag åkte dit och den lät ju som en helikopter som sagt var. Och kom ner och på den tiden var det ett litet industriområde där. Och så kom jag in på en skrotgård. Och då, det första jag la märke till är att det står en likadan bil som den jag har. Ja. Det är det första. Och sen så går jag in och pratar med han som är föreståndare för skrotgården. Och frågar om jag får köpa ljuddämparsystemet på den bilen. Om jag plockar av det själv. Och det fick jag. Men han förvarnar mig om att jag har ingen svets. Det går inte att värma loss några bultar. Och jag har väldigt lite verktyg. Men visst, du får köpa det. Så jag frågade hur mycket han skulle ha för. Han sa 20 kronor. Så då köpte jag det. Oj, det var ju härligt. Ja. Och sen så började jag skruva då. På det här ljuddämparsystemet. Och alltså alla skruvarna lossnade jättelätt. Det var fantastiskt. Vad hade du för verktyg då? Nej, det var olika. Det var inga bra verktyg. Nej. Men jag hade så jag fick loss skruvarna. Ja. Och jag kommer ihåg att det var kallt och snöade den här dagen också. Så folk undrar nog vad jag sysslar med. I alla fall så kom jag fram till att lossa en sista bult i som det grenröret som går in i motorn. Och den satt så dumt till. Och eftersom man bara hade fasta nycklar så kom jag inte åt den där bulten. Nej. Det gick inte att få loss den. Så jag frågade honom om det gick bra att jag lånade släggan och bankade in plåten så jag skulle kunna komma åt den där bulten. Och det fick jag tillåtelse till. Så jag stod på den bilen och folk tittade ju naturligtvis och undrade vad jag sysslar med. Och jag fick inte loss den där bulten. Nej. Och jag gick runt till andra verkstäder runt omkring och frågade om jag fick låna nycklar utav dem. Och det var ingen som lånade ut det till en sån som mig. Liksom. Då visste jag att låna ut den så får jag aldrig tillbaka den. Det var väl det de trodde då. Så jag tänkte att okej, jag får ge upp. Det går inte.
Så nära? Jag trodde ju att det här var Gud. Det var nästan, du fick ett bönesvar där. Ja. Så, men egen som jag är. Så det sista jag gör, det är att jag sätter dit handen ner i motorn vid bulten. Så här. Ja. Nästan så här, precis som jag trodde jag skulle kunna skruva loss den med handen. Och jag kommer fortfarande ihåg. Det var som järn slogs mot järn så här. Kling, så här. Och så snurrade bulten till i handen på mig, så jag fick den handen. Vad mäktigt. Och så lossnade den. Och för att göra en lång historia kort, jag skruvade på den på min nya bil. Jag hade ett nytt ljud på system, för det var ganska nytt där också. Och jag åkte till kyrkan och var välsignad. Men Gud lärde mig en sak den där dagen. Jag skulle vilja säga det till dig som lyssnar på mig nu. Att för det första så lärde jag mig, Gud, han är vardagens Gud. Han är med. Till och med när en kille vill byta ljuddämparsystem. Jag lärde mig också den där dagen att Gud, alltså när jag bad i min soffa där hemma, så kunde ju Gud bytt ljuddämparsystemet åt mig på bilen där ute på gatan. Men det gjorde han inte, utan han gjorde inte det jag kunde göra själv. Utan det jag kunde göra själv, det fick jag göra. Men, och det är mitt stora men nu till dig, när jag kom in i en återvändsgränd, när jag inte kunde klara det själv längre, då grep han in. Och det har han gjort sedan dess också. Underbart. Och jag lärde mig det den dagen. Gud är vardagens Gud. Tack så jättemycket, Mikael och Lena Wigert. De här starka vittnesbörden fick vi avsluta med den här gången. Och hoppas verkligen att ni fick mer smak. Det fick i alla fall jag. Verkligen. Och tittarna också, att ni vill komma tillbaka. För det finns ju så mycket mer att berätta. Det här var ju bara lite försmak. Ja. Och jag vill bara säga till dig också, häng gärna kvar. För bara efter några minuter efter den här sången så får vi Gino Planetta. Och han har växt upp i Chile och bott i Sverige. Och han har ett fantastiskt vittnesbörd också om upprättelse, Guds godhet. Om några minuter så kommer Gino, så var kvar. Hej på er igen, Christian Wennersten här, Sverige Live från Göteborg. Och nu har jag stora glädjen att ha Gino Planetta här. Välkommen Gino. Tack så mycket för att jag får vara här. Ja. Du är ju inte uppväxt i Sverige utan i Sydamerika. Precis, jag föddes i Sydamerika och jag har en syster. Och då gick jag grundskola, gymnasiet och han jobbade några år. Jag var 18 år när jag kom till Sverige faktiskt. Vilket land och vilken stad i Sydamerika? Jag kommer från en stad som heter Valparaiso. Det är en hamnstad som är väldigt känd. Och där jag växte upp med min familj då, på den tiden. Är det en av Chiles större städer? Eller? Den stora stad, precis. Det kan man jämföra lite som Göteborg. Liksom. Man har huvudstaden Valparaiso och även två stora städer. Där det finns universitet och handel och lite annat. Så. På det sättet. En viktig stad. Hur såg man på tro och på Gud i din familj när du växte upp? Mamma och pappa förnekade inte Gud, men de hade inte en levande och aktiv tro. Nej. Va? Chile har alltid varit, precis som i Latinamerika, det har varit mycket katolicismen influerad. Man ofta går dit mest för att man måste. Man planerar för att gifta sig, då konfirmerar man sig. Men det betyder inte att man har en aktiv tro. Det gjorde inte mina föräldrar heller. De gick inte till kyrkan, så jag hörde inte så mycket om Gud. Däremot, jag hade faktiskt en mormor som jag visste hon var kristen. Som kom på besök ibland och jag visste att hon brukade säga att hon bad för oss och talade lite om Jesus. Och det väckte en nyfikenhet, om man säger så här. Men vad fick dig att börja tänka på Gud och tron då? Det var så att efter gymnasiet så gick jag in i flottan i mitt hemland. Och det skulle vara en lång resa från min hemstad dit jag skulle. Och då åkte vi kanske 4 gånger om året. Och det var så att, jag tror det var min syster som hade fått, vi fick biblar ibland i skolan. Den här Gideonit-testamenten? Precis, Nytestamentet. Det fanns hemma i alla fall. Kanske hade jag fått den. Och det var så att i den långa resan så tänkte jag att nu vill jag läsa lite om det som jag har hört om. Och då, det var första gången jag började att läsa om Jesus och Nya Testamentet och apostlarna. Fick du en längtan då eller blev du bara intresserad? Jag fick en längtan faktiskt. Vet om Gud fanns, som jag sa. Och det var inte förrän jag kom till Sverige. Det var då jag
fick lite mer kontakt med min mormor. Hon pratade om sin tro. Mm. Hon var med i en församling här. Och efter ett tag så bestämde jag mig och sa till henne att jag vill följa med dig nästa söndag till kyrkan. Alltså din mormor bodde i Sverige? Ja, min mormor kom också med oss till hon Sverige. Hon kom med precis, dig? Ja. Ja, precis. Och då var det så att här i Sverige så började jag för första gången att besöka en församling och höra om tro. Mm. Och efter några månader så tog jag beslutet att nu vill jag ta emot Jesus. Var det bara som ett beslut eller hade du någon upplevelse i samband med det? Jag hade ingen direkt upplevelse. Mm. Det var mest en sökande. Mm. Det jag, som jag sa, det var någon som hade pratat om Gud. Jag hade läst om Gud. Mm. Och en gång så sa jag till Gud att om du finns så vill jag lära känna dig. Mm. Va? Och samtidigt så som ungdom, när man är ung, när man kanske testar på många saker. Ja. Va? Då vill man fylla på en tomrum som man har. Va? Man testar med kanske fester, det kan vara cigaretter, alkohol. Mm. Och man söker kompisar, mm. man söker musik, man söker allt möjligt. Mm. Va? Jag lyssnade på rock och alltså, jag visste inte hur jag skulle fylla på det tomrum. Men mm. samtidigt så undrade man, varför är jag här på jorden? Är det en slump bara? Mm. Vad hände efter att jag dör liksom? Så det fanns också en liten en tomrum som behövde fyllas. Och när jag tog emot Jesus så upplevde jag att det tomrummet fylldes med Gud, med kärlek. Jag upplevde något så starkt att jag till och med en gång så började jag ta lite tungor liksom. Det var en glädje och det upplevde som en kraft som jag aldrig hade upplevt. Man sökte alltid att förverkliga sig själv, att vara stark i sig själv mot allt som kommer. Mm. Men då räckte det inte alltid till. Men då upplevde jag att nu har jag någonting. Mm. Nu är det någonting i mig som lever i mig. Och det var Jesus. Mm. För mig det var det största att veta att nu bor Gud i mig. Kommer du ihåg om du var 20-25 år vid den tiden? Det var ungefär 22 år faktiskt. Att det var runt 22? Ja, precis. Ja. 22-23 år. Mm. Och då började en vandring med Gud. Jag även ville veta mer om Gud. Jag läste Bibeln, gick bibelskolan, var aktiv i en församling. Ända tills idag och inte bara att berätta om Jesus. Men kanske det jag mest gillar, spela musik, spela aktiv i församling. När man spelar bas, man har sjungit innan lite. Mm. Och även fått ge av det jag har fått till dem som inte känner Gud. Jätteintressant. Men så kom det en period då du blev svårt för dig. Du började må dåligt. Och arbetade inte utan fick bidrag. Precis. Och kunde du dela lite av det och sen vad som hände sen? Precis. Och det var så att, som jag sagt, jag kommer från ett land. Också i en situation där det var en diktatur. Det var mycket... Det var en svår period, även om jag kan inte säga att jag blev direkt inblandad på det sättet som andra har varit. Va? Mm. Men det satte på spår som jag inte själv medvetet tänkte på. Mm. Och att flytta till ett annat land, lämna sina rötter, lämna sina vänner, lämna sin familj eller släktingar. Det gjorde att det var en lång period där jag hade väldigt svårt. I början så kanske man var ung som jag sa när jag kom, 18 år. Men samtidigt så kämpade jag mot det, att man fick lämna något som man älskade. Mm. Och plus allt det man hade upplevt på den tiden då gjorde att jag började hamna i en svår depression. Jag visste inte hur jag skulle göra. Jag kunde inte komma tillbaka även om jag kanske efter ett tag så hade jag möjligheten. Så rent praktiskt var det inte möjligt. Jag hade lämnat, jag skulle börja på nytt. Och jag hade redan mina släktingar här, pappa, mamma och syster. Mm. Och mycket annat, va? Och det gjorde att jag mådde så dåligt att jag hamnade i svår depression. Som satte spår även på min kropp. Jag kommer ihåg att jag mådde så dåligt att till och med min rygg tappade kraften. Jag kunde inte liksom... arbeta på den tiden jag jobbade på SKF som maskinoperatör. Mm. Va? Och det var svårt för mig. Och
då var det så att till och med läkare började undra, är det inte så att du kanske har, vi förstår inte riktigt vad det är, vi vill Nej. Hjälpa dig, men det kommer att ta tid, va? Mm. Och det var, läkarna visste inte riktigt hur de skulle göra, för det satte fysiska spår. Och det gjorde att även om jag fick medicin så det tog tid, va? Mm. Och jag tror att man kämpade mot allt det man hade upplevt, det man hade nu. Mm. Sin tomrum som jag sa. Men det då jag upplevde att jag hade ett mål inom mig. Och det var att jag vill komma tillbaka till det jag har gjort. Komma tillbaka, jobba. Jag vill liksom bilda familj. Mm. Det hände många saker samtidigt under den tiden. Men jag sa att jag har ett mål. Men hur många år var du sjukskriven? Det var ungefär nästan 6-7 år, ett svårt minst. Va? Och vad tog du för steg för att komma tillbaka till arbetslivet och hur hjälpte Gud dig? Under tiden så, som sagt, att jag började ha en tro som styrkte mig. Mm. Att få hjälp från församling. Mm. Även till och med att jag började hjälpa i församling genom att det fanns en second hand, så nu kan jag inte arbeta men jag vill gärna hjälpa till. Mm. Detta hjälpte mig liksom att komma igång. Mm. Fanns det någon som behövde hjälp så sa jag att nu vill jag hjälpa till. Och även att nu måste jag satsa på studier. Kanske min riktning låter inte att jag kan ha ett jobb som på SKF där jag måste stå framför en maskin. Mm. Men jag kan läsa och då tänkte jag, vad kan jag läsa? Jag gillar människor. Mm. Då fick jag en kurs och läste till undersköterska till exempel. Mm. Och det var inte svårt att få jobb. Mm. Och då började en ny process där jag liksom aktiverade mig själv. Va? Och samtidigt så att jag var med i församling, att vi kanske var med i en kör, att jag också, jag kommer ihåg på den tiden så gick vi till Avenyn i Göteborg och vi skulle sjunga, vi skulle dela av oss och vår tro. Det gjorde att jag fick inte bara ett mål utan att även fysiskt så började jag förbereda mig inför det som skulle hända. Och jag kommer ihåg att en läkare sa till mig att du har någonting i dig som driver dig fram. Mm. Va? Ja, bra. Och jag sa till honom, jag vet vad det är. Det är inte bara att jag är positiv utan jag har Jesus i mig. Jag har någonting i mig som hjälper mig. Mm. Och han sa, jag kan inte tro på Gud just nu. Men jag sa att, men en sak vet du, det du har, det kommer att hjälpa dig. Ja. Va? Och samma läkare efter några år så sa till mig att, vet du en sak, jag upplever att du kommer inte att behöva längre mediciner. Jag märker att du mår bra, du mår bättre. Vi har trappat ner medicinerna. Och jag vill testa för att är det så att det du har är så starkt att... Mm. Alltså jag friskförklarar dig helt enkelt. Fantastiskt. Va? Och jag fick, genombrott. Jag fick en befrielse från Gud. Va? Jag fick en befrielse och efter ett tag så... Det största bönesvar som jag hade det var att jag ville bilda en familj. Inte bara ha ett jobb, bilda en familj, börja om på nytt. Mm. Och det träffade jag Rebecca som är min fru. Vi fick två små barn. Mm. Så Gud har inte bara hjälpt mig att fylla det tunnrummet. Han har varit med mig, han har gett mig hopp. Mm. Han har varit i varje steg som familj. Liksom. Det är inte lätt ibland att ha en familj som har ett grund. Men Gud är alltid med och vi har fått seger som familj med mina barn som går i skolan. Så det har varit ett liv där jag inte har varit utvandrat och kommit till Sverige. Och bara fått allt som man behövde materiellt. Utan det har varit ett liv där jag har kämpat mot. Men Gud har alltid varit med. Han har alltid varit på bön. När jag har behövt jobb så han har öppnat dörrarna. Han öppnar alltid dörrarna. Och när jag upplever att nu är det kämpigt, nu är det svårt, då går jag till Gud. Jag ber till Gud och det är han som räcker sin hand och hjälper oss. Så det har varit en lång resa. Direkt. Verkligen och så intressant. Precis. Men Guds upprättelse, du upplever verkligen frälsningen och friden, men så händer det nästan som någon slags posttraumatiskt för dig där du längtar tillbaka till Chile och du kommer in i depression, men du kommer ur den här depressionen med Guds hjälp. Men du tar också steg själv. Du samarbetar med Gud hela vägen. Och du gör det du kan. När du inte orkade göra någonting med kroppen så studerade du. Precis. Och sen
Så när du var färdig som undersköterska så kunde du arbeta. Precis. Och du fick arbete inom det som du var utbildad till. Precis. Och sen har du också fortsatt och gått vidare. Du har ju haft andra jobb också. Precis. Och det har ju gått bra för dig i arbetslivet. Absolut. Nu jobbar jag som statstjänsteman. Och nu har jag kunnat stabilisera inte bara min ekonomi utan min framtid och min fru och mina barn som är just nu det viktigaste jag har på mitt hjärta. Ja. Samtidigt så jag är med i en församling där jag kan bidra med det jag kan, där jag spelar också musik och spelar. Och det, alltså min resa med Gud har varit så värdefullt för mig därför att jag har upplevt det alltid. Gud har varit med mig i all. Han öppnar dörrar som jag säger. Han, vissa tycker att det här är omöjligt, det här är svårt att få det jobbet. Jag brukar säga nej, jag kommer att få det jobbet. Jag kommer att, och jag upplever att Gud är med oss när vi själva också söker honom. Ja. Som du sa, vi kan inte bara sitta och vänta på ett bönesvar, utan vi måste göra något aktivt. Ja. Precis, man samarbetar med Gud i tro, man har förväntan. Precis. Man tar ett steg, Gud gör sin del. Mm. Precis som där i hela Bibeln, Gud skapar människorna. Människorna får möjlighet att välja, fatta beslut. Och när Gud har sänt sin son så är det inte bara att sitta och titta och tycka okej. Okay, utan vi ska också tro på sonen Jesus Kristus. Ta emot syndernas förlåtelse. Och när vi gör det så gör Gud sin del. Han renar oss. Han befriar oss. Sen ska vi också gå vidare och upprättas och komma in i Guds plan. Precis. Och det du berättar här nu tror jag uppmuntrar många människor. Så jag skulle önska att du ber för människor som är i liknande situation. Amen. Så varsågod, ta oss med i den bönen och be för människor som har varit i din situation. Amen. Tack Jesus. Jag tackar dig Jesus för att du älskar mig. Tack Jesus för att du älskar varje person som ser och hör detta sändning Jesus. Och jag, precis som du har varit med mig, så ber att du ska vara med alla personer som tack. Lyssnar och har ett behov. Att du inger hopp, att du inger frid, att du inger den frälsning som de behöver, Jesus. Tack för att du älskar alla människor. Du vill att alla ska vara frälsta. Och tack, du Gud. Lyfter tack, och ger din hand, din hjälp till alla som söker dig, Jesus. Tack för att du kan hela idag. Tack för att du kan frälsa, Jesus. Och jag bara ber om alla som hör att de ska uppleva precis. Samma Gud, samma närvaro och samma frälsning, samma befrielse och samma bönesvar. Den som tack. Behöver jobb, den som behöver fylla ett tomrum, den som behöver frid, den som behöver tack, helande. Tack Jesus, du är densamme igår, idag och för all evighet. I Jesu namn. Amen. Amen. Så bra som du har berättat för oss, Gino. Jag tackar verkligen dig och Gino Planetta och det som du har bidragit med. Det har varit så uppmuntrande. Jag tackar också ni som har varit med och sett och följt det här programmet och våra övriga gäster. Vi hade ju ambassadören med oss här i Ilan Bendov och Mikael och Lena Vigar. Tack så mycket för att ni har varit med och gjort det här programmet och alla ni som har delat vidare. Det är ett bra sätt att evangelisera på. Så kommer vi att gå vidare här i programmet med väldigt, väldigt viktiga nyheter. Du kommer alldeles strax här. Jag tackar för mig, Christian Wennersten, Sverige Live. Gud välsigna dig.